Gjort det här ett par gånger tidigare. Ja. Men aldrig i en riktigt så här fet studio, eller hur? Nej. Rökmaskiner och fluffiga mikrofoner och porrbelysning. Jo, men jag är ju Christian och jag är storebror i fallet Kevin. Och jag och min bror som blev oskyldigt dömda för ett mord på vår bästa kompis. Är man inte, är inte människan sån överlag att händer det någonting så vill man bara ha någon att skylla på? Mm. Och där fanns det två, okej, men där om vi lägger det så. Både jag och min bror har varit jättehårda med att det är vi inte har gjort det. Men det är klart att när man får det i ansiktet om och om igen att det är vi som har gjort det, då börjar man ju fundera. Alltså, jag hade ju krävt pengar för det här, 100%. Alltså, vi har ju också det som hobby på kvällarna med grävgrepp och rototitt. Ja, men det är inte så att någon anställd är det. Men du är som en stor danser om. Du hade skaffat en banani. Då hade du varit bett slapp då. Vadå? Tjokrille här. De 30 första minuterna kommer vara lite Lennart då min och Bloms mikrofoner inte ville spela in det vi sa, så jag räddade upp situationen med att ta kameraljudet istället när vi pratar. Så det kommer låta lite Lennart, men det duger liksom. Så ja, det är bara de 30 första minuterna. Trevlig lyssning. Tjo! Och välkomna våra lyssnare till veckans avsnitt av Jeep, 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 Jeep. Det här är Drottninggatan podcast. Motherfuckers! Bra. Jajamän. Aman, aman. Tjena, Christian Karlsson, våran gäst. Tjenare, tjenare. Trevligt. Du har gjort det här ett par gånger tidigare. Ja. Men aldrig i en riktigt så här fet studio, eller hur? Nej. Rökmaskiner och fluffiga mikrofoner och porrbelysning, kåklänkar. Den syns inte. Diabetesögon. Och fötter. Ja, ja, ja. Diabetesfeets. Ja, han har hela kitet. Ja, men det är väl inte bara fötterna som har diabetes? Nej, men alltså jag fick inte ansiktsdiabetes. Nej, men alltså, det är så kul för det. Nej, men när han går iväg på undersökning så klämmer de man på fötterna. Så det är kul. Ja, det gör de. Ja. Varför? Ja. För att fötterna åldras, skulle jag bara säga. Men det första som tar stryk på en diabetikus, pompernikus, är syn och fötter. Va? Ja, ja. Därför har han diabetes fötter. Det var därför jag sa det. Ja, ja, ja. Ja, ja. Det är bra, men det har varit en störande grej bara när man är hos sådana här läkaren och klämmer på fötterna. Jag hatar det. Det är inte min anledning till att jag inte vill gå dit, liksom. Eller att man springer till kylen så också. Kan man? Ja. Det är alla kaksmulor jag som trillar ner som jag trampar på när jag är låg på nätterna. Men då är det därför din ena tå är konstig? Nej, nej. Okay. Det är genetiskt fel. Nej, men de ska vara så. Jag kan nyps med dem. Skit i mina tår nu, vad fan. Över från mina diabetikustår till... till dig. Mm. En liten kort presentation. De flesta känner ju till, kanske inte vem du personligen är, men vad kallades Kevin-fallet, säger man så? Ja, det har man ju hört i många, många år. Mm. Jo, men jag är ju Christian och jag är storebror i fallet Kevin. Och det var jag och min bror som blev oskyldigt dömda för ett mord på vår bästa kompis. En snabb presentation. Ja. Ja, för det är länge sedan det här hände och ni var... väldigt små när det här ska ha hänt. Mm. 7 och 5 år var vi. 7 och 5. Tänk att sitta i förhör. Men, 5 år gammal. Har du inte sett? De har ju släppt förhören då. Det är ju råkskeva förhör dessutom. Ja, nej, nej. Jag har inte sett. Nej, man får ju se den där polisen liksom förhör dem. Han mer eller mindre liksom säger ju till dem att det är ni som har gjort det här. Liksom. Ni har gjort det här typ. Mm. Ungefär så sitter polisen och säger till en 7- och 5-åring. Liksom. Det är inte så att de argumenterar ju inte för sin sak precis. Den, eller hur? Till slut så måste det nästan bli att man bara håller med för att få komma ut ur situationen man är i. Ja, och de, flera gånger så har de ju att ni får träffa era föräldrar om ni säger det vi vill höra.
Ja, men det är klart, vad fan säger man då? Ja, det var jag. Det, ja, det märks ju väldigt väl i dem förhören att de leder det dit. Mm. Väldigt, väldigt väl. Men jag undrar om det har att göra med att de typ vet att det är så lätt att manipulera barn då? Det finns mycket bakomliggande och allt är väl inte på ytan, men jag kan ju säga att det, de hade ju personer över dem som styrde att det skulle gå snabbt. Ja. Men är man inte, är inte människan sån överlag att händer det någonting så vill man bara ha någon att skylla på. Mm. Och där fanns det två. Okej, men där om vi lägger det så. Ärk inte mer. Nej, men det är skevt. Ja, ja, verkligen. Minns du de här? Eller förtränger man sådana här förhör och allt som har hänt? Jag kan säga, jag har ju gått hos alla möjliga olika psykologer och beteendevetare. Och, ja. Och jag minns i princip ingenting från den dagen och innan. Allting, min barndom är ju svart liksom. Ja. Men jag har ett minne och det som jag trodde bara var en dröm. Och det var att jag till slut, efter bra lång tid, ligger på i förhörsrummet och i fosterställning och ropar efter mamma. Och då säger, under skeden. Ja. Och då får hon komma in en stund och prata med mig och sen så får hon gå ut och så fortsätter förhör igen. För visst gick det bra för polisen sen också? Alltså han klättrade karriärmässigt ganska ordentligt efter och det här fallet, eller hur? Det var ju det också, att han hade tagit fram en ja, vad säger man, en modul hur man ska arbeta mot grova brott som han fick testa. Och så fick han ju fram ett frikännande som man kallar det. Och då blev ju han jättestor i sin karriär. Ja, för han blev ju typ konsult i massa så stora monitorer för mig. Mm. Inte hundra alltså, på att det var så, men tror det var så. Polisen. Ja, var sjukt. Men vad var det som hade hänt egentligen då? Hänt med... Ja, alltså... Om ni var oskyldigt dömda på ett mord på en kompis. Mm. Var det ett mord på en kompis på riktigt? De kan inte säga det nu i och med att de gjorde ju en... De öppnade ju igen. Men de kan ju inte fastställa exakt vad som hände. Nej, okej. Okay. Men den nya åklagaren kommer ut och säger att han får det till en olycka. Men han kan inte skriva det liksom att det är... Men var inte GV inne på ett spår där också? Att det var typ någon mördare eller någon sån här våldtäktsman eller någonting som rörde sig... I Arvika runt den perioden. Det stämmer. Det finns en kille som har olika omständigheter som många har ögonen på honom. Men de kan ju inte fastställa honom heller. Så. Mm. Men alltså, tror man att man har dödat sin bästa kompis när man får höra det om och om och om igen? Alltså, trodde du och din bror att vi har faktiskt gjort det här? Förstår du vad jag tänker? Nej. Både jag och min bror har varit jättehårda med att det vi inte har gjort det. Men det är klart att när man får det i ansiktet om och om igen att det är vi som har gjort det, då börjar man ju fundera. Ja, det är det jag menar. Och när vi startade, eller när vi blev kontaktade om att göra dokumentären, så sa vi att vi vill göra den. Och blir det inte rätt utgång så ska vi inte sända den. Men vi vill göra hela undersökningen och se om vad vi kan komma fram till. Och vad sen utloppet blir, det sa vi att det kvittar. Men då får vi svar på alla våra frågor. Men det var väl starten på hela den här processen, var det inte det? Det börjar ju med att Dan Josefsson som gjorde processen ringde ju till min far och frågade om det verkligen var så att han trodde att det var vi. Och för första gången så lyssnade han och tog upp det med oss och så fick vi ta beslut vad vi vill göra. Innan så har det ju varit att när en journalist ringer då lägger vi på. Och det gjorde jag, rätt att göra på Dan. Han sa bara vem han var och så klickade jag direkt. Men som tur var så svarade min far och... Mm, där. Det börjar ju med dokumentären att han säger att det är jag. Eller jag svarar. Och så säger han att det är Dan Josefsson från SVT. Och så hör han bara klick. För det var det jag hade lärt mig all år. Att ringer någon så klickar vi. Och hur är det idag då? Är det lite PTSD av hela händelsen? Ja, alltså min bror, min far har ju PTSD. Jag har inte gått och blivit diagnostiserad. Men jag ska inte säga för mycket. Men jag är ganska säker på att jag också har det. Mm. Jag har vissa, inte tvångstankar, men jag har vissa saker jag alltid måste göra. Mm. Till exempel, jag kan inte sova med ryggen mot dörren, jag kan inte, helst inte sova, jag börjar lära mig nu, men helst inte sova med sängen mitt i rummet, jag måste ha ryggen mot väggen. Men sånt där är väl rätt vanligt att man gör, eller? Ja, men... Inte en aning, jag har nog aldrig tänkt på det. Jag har också sådana där grejer för mig, att jag kan inte göra vissa saker och... Eller har det med det att göra? Jag vet inte. Och det är, jag tänkte, vad fan har jag varit med om? I och med att jag inte har gjort en undersökning om det. För jag känner att jag klarar mig utan. Så, men det är gött. Jag har gått till psykolog och han jämför min hjärna som en krigsveteran. Att jag alltid är på ständig vakt. Så det är därför han tror att jag måste ha så. Mm. Så
Så jag vet inte. Men hur har det påverkat dig? Alltså i relationer med polare, brudar, skaffa jobb. Jag menar i en håla som Arvika där saker sprids ju fort liksom. Ja, nu var det ju så att vi fick flytta direkt när det hände. Så jag har ju, vi fick inte komma tillbaka till Arvika. Eller, jo, men vi fick inte bo där förrän vi var 18. När vi fick ta beslutet själva då. Så jag har ju alltid, jag har bott i Vårberg, Karlstad, Kil. Så jag har ju liksom varit runt här. Men ska jag vara helt eller jättemånga som ställer den frågan. Jag brukar säga att jag tycker inte att jag har haft det så jätteannorlunda. Mm. På grund av att jag var alltid den som stängde innet. Så jag, det kom ju när vi blev frikända. Då kom ju min smäll. Ja. Och brorsan var tvärtom. Han grävde ner sig hela, under alla åren. Och så nu lättade han istället. Mm. Så det har faktiskt inte varit så farligt. Måste jag säga. Det är jättemånga som tror det. Och det är kanske ja, nej, men det är ju alltså skönt att höra. Ja, för jag var alltid en sån person. Så jag såg till att jag hade fruktansvärt mycket att göra om dagarna. Ja, mm. Ja man, exakt. Man sysselsätter sig på något sätt. Men har det också varit att du, när man träffar folk, att du går in i en... Ja, men man har taggarna utåt med en gång. För man tänker att, ja men, ni får tro vad fan ni vill. Om personen säger att han är från Arvika, så hade jag det. Då var jag jättenervös och tänkte på just att, vet han? Eller vet hon? Mm. Men annars så... det är ju mina föräldrar som har sett till, så jag har ju liksom inte gått runt och tänkt på det så. Ja, det är råsjukt det. Det är såhär, shit. Vi som känner dig fick ju reda på det när dokumentären kom. Mm. Och jag kan säga att det fanns folk i min släkt som fick reda på det när dokumentären kom. Mm. Jaha, jävlar, vad top secret. Och jag fick en depression när jag gick i högstadion. När jag kom till läkaren så fick jag inte ens säga varför. Nej, just det. Så jag fick ju aldrig hjälpen som behövdes. Så det var väl det jobbigaste. När jag väl mådde dåligt så kunde jag inte säga varför. Men din hjälp har liksom varit att du ser till att ha grejer att göra hela tiden. Det kan man lugnt säga. Jag spelade innebandy i 2-3 lag. Var tränare, domare, jobba. Så fort jag satte mig ner och inte gjorde något så kom det ju. Ja. Men vart du inte, alltså, gick du inte in i väggen av att göra för mycket i slutet? Jag kan säga att jag har haft många gånger. Jag har slutat på jobb. Jag har varit hemma mycket från jobb. Och det trodde jag ju bara för att... Ja, men jag var sliten, jag kunde inte sova. Mm. Men nu i efterhand så vet jag ju att det har ju med detta att göra. Jag är helt säker på. I och med att du säger att du är på din vakt hela tiden. Att du är liksom i ett ständigt läge där du måste försvara dig. Mm. Det blir ju jämligt psykiskt påfrestande till slut. Ja, och alltså problemet det har jag än idag. Jag kan inte sova mer än 6 timmar. Och under de 6 timmarna jag sover så vaknar jag ju lätt en 10-15 gånger. Jävlar. Det enda gången som jag har sovit ordentligt som jag kommer ihåg, det var samma dag vi fick läsa sammanfattningen som SVT hade gjort om vårat fall. Då sov jag som en stock. Får läsa ni igen då? Ja. Ja. Får läsa den varje kväll. Lite som Bibeln. Ja, precis. Det är nattsagan här nu. Men du får inte hjälp med typ så här sen... Jag är jätte emot medicin överlag. Så jag vill inte ta det. Jag tar det när det är akut bara, men då sover jag ju i 2 dygn. Mm. Och så är jag ju bakfull som en gris hela veckan. Ja. Som en jävla zombie. Ja, precis. Ja. Så jag är ju, kroppen är van. Men hur sysselsätter du dig nu för tiden då? Hur ser dagarna ut med jobb och... Nu har jag en liten knudd som springer runt hemma. Ah, ja, okej. Okay. Och då har jag en fru och jag jobbar. Och jag är innebandytränare och innebandyspelare och spelar dator. Och okay, jag har alltid något att göra. Hur gammal är pojken? 3,5. Mm. Så det är... Eller jag bara antog att det var en pojke nu. Ja, det är det. Ja. Det är det. Full fart. Men den där snuten som var med i det där fallet, han tränade också innebandy. Möter du honom ibland? Aldrig förlorar mot honom. Nej. Ja, nej. Han var, nu har jag inte spelat mot honom för att han tränar yngre. Men jag har varit ungdomstränare i många år. Och alla gånger vi har mött honom så har jag alltid vunnit. Men alltså, vad fick han för konsekvenser av det då? Någonting måste ha hänt med han liksom. Han måste ha fått skit. Han har väl uppenbarligen fått mer skit för det, kan tänka mig. Det har han fått. Ja. Men det är bara de senaste åren sedan det här kom ut. Sen det kom ut, ja. Innan det så hyllades han. Ja, men nu när förhören har släpptes på film man fick se liksom. Mm. Han måste ha fått dygn mycket för det. Han säger ju fortfarande att det är vi. På riktigt? Så fort han blir intervjuad så svarar han ju för sin sak vad han har gjort rätt. Men de som förhörde er har till och med sagt att de inte trodde att det var Nima. Alla inblandade har inte bett om ursäkt, men de flesta. Men för den där polisen, det känns ju mer som att det handlar om någon typ av stolthet då. Att jag tänkte också det. Ja, att han verkligen inte kan bara... Det finns jättemånga olika åsikter. Och jag är sån här att jag dömer inte personen i fråga. Jag dömer hur han gjorde sitt yrke. Ja. Hans yrkesroll var jätteusel.
Men hur han är som person, det vet jag inte, för jag känner honom inte. Ja, men det var ju även det här fallet som gjorde så att han blev befordrad. Ja, det är klart att han inte vill i. Bara så, om man erkänner att han hade fel så kommer han befordra. Han bara, har du gått hej med det? Nej, men det är mycket han har jobbat. Och så vidare liksom, det är fejkat i barn och... Så mycket han har hört vi kanske blir liksom att de måste kolla på det igen då i så fall. Men vad fan gör han idag då? För han är fortfarande jobbar som han polis. Han är sjukpensionerad sedan flera år tillbaka. Ah, ja, okej. För han blev påkörd. Han var ute med en... Karma. Det var inte sig. Du va? Nej. Körde på med en ride. Den tanken hade ju slagit mig. Ja. Nej, men både jag och min bror är likadana. Att vi ser att han gjorde fel i sitt yrke. Men som person, vi kan inte hata på honom, för vi vet inte hur han är, vi känner inte, vi vill inte känna honom heller. Nej. Köper jag ju. Men du ser det ändå på ett jävligt bra sätt. Du gör någonting bra och någonting positivt av det, trots att det är en riktigt jävla skitsitt som ingen annan har varit med om, eller ingen, men... Det finns... Ja, det är klart att det finns fler, men jag har ju inte hört talas om dem mer. I Norge finns det två kompisar som har varit med om exakt samma grej. Va? Vi har träffat dem också, för de ville träffa oss. Jaha. Den historien är nästan värre än. Åh fan. Mm. Vad är det som skiljer sig där då? De blev dömda över en helg. Ja. Deras, våran förundersökning är typ... Alltså, jag vet inte exakt, men det är som en bok alltså. Ja. Och deras är som en tidning. Oj. Det var det länge sedan deras också, eller? Deras är uppe. Det är inte frikännan. Deras är uppe just nu. När skulle det ha hänt då? Oj, det här var... Efter oss. Nej, för oss tror jag till och med. Okay. Jag minns inte riktigt, man. Men när blev ni frikända? 2017. Mm, och när hände det? 98. Jävlar! Det är länge sedan. Det var ju... Vad gjorde du 98, Peter? Vad gammal var jag? När du född? 9 år. Jag gick väl i... Det gick i tredje ring. Han var så klok i skolan. Ja. Så han fick uppe före. Jag vet inte vad det var 9 faktiskt. Han är så glosor i plenumsalen. Jag var med Blom i Bolhallen. Var jag. I vad heter det? Bolhallen. Bol? Bol heter det väl ändå? Men Bol, skitsamma hur det heter. Du vet vad jag menar. Speciella bovling eller? Bovling, ja. Men alltså, har ni fått någon typ ersättning för det här sen då? Alltså efterhand menar jag. Vi sökte ju skadestånd. Ja. Men det blev avslaget på grund av preskribering. På riktigt? Och den diskussionen kommer nog aldrig ta slut, tror jag. För du ska ju... Vi var ju inte frikända när preskriberingen gick in. Och vi var inte myndiga heller när preskriberingen gick in. Så det är jätteskev den här. Men enligt lagen så kan vi inte få ut något därifrån. Hur många var det där? 10 eller 15? 10, ja. Alltså jag hade ju krävt pengar för det här då. 100%. Men okej, vad hade varit en rimlig summa då att liksom kräva tillbaka, för att du kommer aldrig få tillbaka tiden eller skiten och gått igenom. Precis. Men det finns ju ändå en summa som hade varit att det här är tack liksom. 1 miljon per år jag var oskyldig dömd. Jag tror du skulle säga 1 miljon. Nej, 1 miljon per år jag var oskyldig dömd hade jag sagt. Ja, den är bra. Ja, det är många som har sagt den. Och jag har ingen summa. Jag kan inte sätta en summa på det. Men våra advokater styrkar på 10 per person. 10 miljoner? Mm. Ja. Och vi fick avslag. Och då gick det ut till staten. Till regeringen. Och de gav oss en. En person? Ja. Ni fick 1 miljon var? Men om vi ser det så här då. Det är ju ex gratia. Så det är ju inte ett skadestånd. Vad sa du? Ex? Ex gratia. Det är att de ger... en symbolisk summa för att de vill visa att de har gjort fel. Och den vi fick, den miljonen vi fick är det största de någonsin har delat ut som ex gratia. Så sett var vi väldigt glada över att vi fick så mycket ändå. Ja, men samtidigt, pengar kan ju inte få tillbaka tiden och den psykiska skadan som har skett. Nej. Så det är ju egentligen skitsamma egentligen. Fast 15 mil är ju bättre återbäring än 1 miljon på en sån här sak. Jag tycker ju ändå att samhället kan ge dem pengar. Så. Ja, självklart. Ja. Självklart inte. Men det jag menar är att han kommer inte kunna få tillbaka tiden och... Alltså, nej. Men, kolla, måendet är ju där ändå. Tänker en riktigt sån traumatisk uppväxt sen man är så liten, all skit man går igenom. Ja, sen 1 miljon har du inte bearbetat det här tills du får din miljon. Det är några bandyklubbor och några utekvällar så har de pengarna slut sen. På riktigt, det är ingenting. Ja, nej, och då är du ju värd, då är du tillbaka på noll igen. Ja. Ja. Inte bara så, men de utekvällarna är nog ganska legendariska. Ja. Men det är för jävla utekvällar för 1 mille. Ja, men det går fort. Det går fort, ja. Mm. Det gör det.
Så är det. Ja, idag är det ju inte mycket pengar överhuvudtaget. Nej. Men jag måste säga till allmänheten överlag, vi har ju fått väldigt mycket insamlingar. Ja. Vi fick en riktigt ordentlig summa ifrån, faktiskt från samhället. Ja. Okej. Okay. Fan vad bra. Så, alltså jag känner så här, jag behöver inte ha mer. Alltså, när jag fick 1 miljon så det är klart vi kan strida. Men jag sa bara att jag tar den. Ja. Jag orkar inte krångla liksom. Nej, de fattar jag också. När det har varit så mycket skit och man äntligen kan bara lägga locket på och gå vidare så ja, fuck it. För det är ju lite det som är meningen med att ni har tagit upp det där för att kunna lägga det. Mm. Och när vi fick beviljat skadestånd, om man ska säga ex gratia, så kände jag att det är jag färdig. Men känner du att du kan lägga det åt sidan nu? Eller du, ja, bevisligen går det väl att tänka på det fortfarande? Jag kan säga att det här, den här podden är det första jag gör på väldigt länge som har med fall att göra. Just på grund av att jag tackar nej, för min bror har ju gått emot Arvika kommun. Vi bad om ursäkt och fick ingen ursäkt. Och då stämde han dem. Ja. Och jag frågade om jag ville ha med. Jag sa att jag stödjer det, men jag orkar inte. Vad länge sedan var detta då? Det är i... Oj, vad är det nu? Det är inskickat i alla fall. Men hur fan kan inte kommun be om ursäkt? Ja, enligt de så lagarna och reglerna som fanns då i deras papper och även i svenska lagen, så har de skött det enligt vad de tycker är rätt. Men sen är det upp till domstolen och se vad det blir för utgång. Alltså, jag hade ju gått till kommunhuset varje dag och satt mig där och väntat på en ursäkt liksom. 100%. Du är ju såhär stönig. Ja, ja. Du har nog blivit av med mig, vet du. Fråga för vad hade du inte tröttnat? Ja, men exakt samma sak. Han är ju rätt trött på det då. Ja. Men ändå. Ja, men till slut så är det väl som att stå och slå i en jävla betongvägg. Ja, nej, du hade nog det går av liksom. Du, hur mycket kan man fighta tillbaka? Okej, jag tröttnar också, så förstår du. Ja, det är som att hålla den här glödande kolbiten i handen. Det är så här, släpp den istället och gå vidare. Och... Ja. Precis, men det är som jag har sagt också, att vill bror min göra det här så stödjer jag honom. Men jag känner att nej, jag har en son och jag vill bara leva. Ja, det är jättebra. Det är bra inställning. Mm. Vad var du jobbade med nu då? Oj, jag vet inte vad vi kallar oss. Alltså, vi är de enda som gör det vi gör. Så vi är specialiserade på rototilter som får skopan på en grävmaskin och snurrar. Rototilter! Ja. Vad fan, vad var det? Är det veckans svåra ord där? Jo, vad fan är det ens? Okej då. Det. Veckans svåra ord med Christian Karlsson och Barry Pack Repeat. Veckans ord är alltså rototilt. Rototilt! Säg till dem, era rototwiller! Bra, bra! Vad fan är det? Den som får grävskopan på grävmaskinen rotera, sa han. Den liksom längst fram, det är den som får skopa, du vet. Det är som rotatorkuffen i axeln, typ. Ja, en avancerad rotator. Det var också en beskrivning. Ja. Det är en roterande eller tiltande funktion som sitter innan skopan på grävmaskinen. Den som gör att det liksom... Mm. För förr så grävde man ju bara grävtag, men nu kan du rotera och du kan plana ut. Och... Ah. Rototiltgreppet, har du gjort det någon gång? Nej. Men du har. Nu har det ett namn också. Du gjorde det där rototiltgreppet. Nu har det ett namn också. Ja. Nu kommer rototilten hem ikväll. Ja. Och talar man bara sensuell och pörrig i sängkammaren. Nu du, startar vi rototilten. Här kommer han. Ja. Kan du göra rototilt med din stelopererade näve? Nej, inte så kan jag inte göra det såklart, i och med att den är stelopererad. Men jag kan ju göra det så här. Oh. Man kan se här. Det blir ju jättemycket italienare. Ja, men alltså, det här är ju grävmaskinen innan rototilten kom. Ja, det här är ju när rototilten kom. Ja, alltså du har både och du. Ja, precis. Vilken vill du ha, man? Jag har den stel och den nya har. Old fashion eller new fashion. Vad kallades högerhanda på honom om det inte är en rototilt? En vanlig grävtag. Ja. En krävtag? En vanlig rototilt. Ja, som man oftast gör i bergstäkt. Bergstäcker dig med vanlig skopa ikväll. Morskök är jag med en gång. Ja, på vägen hit. Vi var ju båda bara i nyss. Ja. Fick ju berg i bilen, så jag tog grävmaskin hit. Nej, jag har faktiskt aldrig kört någon grävmaskin eller liknande. Jo, om det räknas med som man har i det sandlådan. Ja, men det är riktigt. Nej, har du? Ja, det är kul. I sand, du menar, ja. Ja, men du är en sån. Det är som ett tvåspågat. Ja. Nej, sån har jag aldrig kört. Det räknas, gör det. Okay. Alla har kört en grävmaskin. Jag har grävt sönder den lilla sandhögen ute på skogen. Vi bodde där förr då. Jag kan tänka mig det.
Där är jag grävt. Nej, men du hade kört? Ja. När, var och hur? Och varför? Ja, och varför också? För att vi grävde en garageuppfart i mitt förra hus där vi bodde. Så min morbror är grävmaskinist. Mm. Därför har jag provat. Men det är länge sedan. Det kan ju inte vara lätt. Nej. De är ju rätt känsliga, hela spakarna också. Så det rör sig vid minsta lilla. Så man känner sig rätt så här mäktig när man sitter där. Det är så här, lite för mycket kraft så flyger man. Ja, det är råkänsligt här, såna jävla joystickarna. Det är rätt coolt faktiskt. Jävlar. För man tänker ju typ att det är ett sekt där ju. För man ser att de bara... Jag kan tänka mig att de är försiktiga. Det ser ju ut som att det är skitsekt. Men nu när du berättade så... Ja, nej, det är bra klipp i de här. Men kan ju inte vara råkänslig då. Du kan inte bara svänga åt helvete. Nej, men alltså det finns väl en fartbegränsning på det. Men jag menar att de är känsliga fortfarande. Det är som att ställa in, vad heter det, på sensitivity på musen, ja. Ja, jag tror inte den du bara kan... sticker iväg. Jag tror inte vi kan skriva sensitivity 25 på grävmaskin faktiskt. Jag tror den är loss där. Ja. Man drar en lite för hårt åt höger. Du bara gör en 720 på plats. Ja, just. Nej, så... Det går att ställa in dem, men oftast är de rätt känsliga, ja. Mm. Men var det något eget företag eller vad sa du? Nej, min svärfar är smart. Okej. Okay. Smart svärfar då? Ja, det är det. Han skulle ha som en hobby på kvällen då. Sluta med att vi är, jag vet inte, med uppe mot 10 anställda. Oj. Alltså vi har ju också det som hobby på kvällarna med grävgrepp och rototitten. Ja, men det är inte så att vi har någon anställd i det. Det är ingen verksamhet av det. Nej, precis. Det är det icke. Du är den största som gillar den hobbyn. Jag tror du utför hobbyn mest, tror jag. Tror du det? Ja, det rototilt-hobbyn. Ja. Nej, det tror jag inte. Det tror jag. Jag tror Peter är väldigt aktiv. Jag tror att du i alla fall tänker på det mest av oss. Ja, men mycket möjligt. Ja. Vadå porr? Nej, grävgrepp. Nu pratar vi grävmaskin. Grävgrepp. Nej, jag pratar inte grävmaskin. Jag pratar grävgrepp. Ja. Ja, det tror jag florerar i dina tankar. Men testa rototilt-greppet sen då. Det finns ju även gripklo på rototilt. Ja, okej. Ja, men den gör ju hon. Hon gör gripklo. Ja. Jag sanktionerar ut det arbetet till henne. Det finns ju avhållbara griper. Så. Mm. Hon gör grip. Ja, det är bra. Men ord är roligt. Man lär sig mycket i den här podden. Rototilt. Och gripgrepp. Lär sig lite för mycket i den här podden. Fett smart ändå. Och hur är det med Peter då? Du har varit sjuk. Du har kommit från Cypern och tagit med dig bakterier hem. Cypern? Nej, och Egypten har fuckat bara. Vi säger Cypern. Nej, men det är bra. Fortfarande lite småsjuk. Som hänger kvar, vill inte släppa liksom. Det är lite, luktar lite Rona här borta, tänker jag. Mm. Men jag har inte provat eller någon sån där skit, så att jag vet inte. Hur mycket Dimor åt du innan du åkte dit? Ingen. På riktigt? Nej. Hur var det nu så skita där då? Det var hotellrum, så det gick bra. Okej, okay, ja. Och det var bra hotell, så det gick, ja, men då så. Gick fantastiskt bra. Ja, men du skickade var inte... Nej, men det var inte hotell det. Det var en ghetto-toalett i en slum utanför Luxor. Skete inte den, menar du? Såg du bild på den, eller? Nej. Jag ska visa den sen. Jag kan visa den, ska du få se. Ja. Det luktar värre dessutom än vad det såg ut. Mm. Alltså, du skulle ha haft med dig en högtryck in dit. Det var ju råäckligt, verkligen. Och det värsta var att det stod... Jag blev någon form av turistattraktion där också, när jag stod i kortbyxor och en V-ring, en urringad tröja. Så det kom små barn och stod och pekade på mig. Så det blev världens folksamling. Så jag blev så här halvnervös också. Du har ju satt på toa där. Nej, utanför. Jag frågade, är det mycket turister här eller? Aldrig. Nej, men... När han stod och sket. Nej, men sen också, du är ju... du är ju ljus också. Det är väl, alltså, jag har hört att när det är länder... Den smalaste svensken är här nu. Ja. Sitter med gripgrepp i hörlet. Jag har hört att det finns så här i länder där de flesta har mörkt hår, typ. Så blir de helt så här förtrollade av... Oh. Den var offentlig. Och det, jag kan säga att det bruna på bilden är inte sand, så kan man säga. Men... Ja. Okej, okay, så tanken är att man ska huka sig över det här? Folk gjorde ju det. Det var ju den enda toalettlösningen som en del hade i området. Alltså, det är den värsta toaletten jag sett. Det finns enda sätt jag kan tänka mig på att den där hade varit värre om det hängde bara rockringar över. Men var ju tvungen att pissa. Rockringar? Alltså, den var... Häng och skit här. Om ni tänker det här... Tänk er scenariet att ni är riktigt sådär, typ, det nu går det inte att hålla sig. Hade ni skit i det då? Alltså jag hade ju, nej. Om det inte fanns något annat alternativ. Ja, då var man ju. Ja, men hade jag sett en buske bredvid så hade jag tagit busken. Ja, jo. 100%. Mm. För det var så äckligt alltså. Fy, och tre sådana jävla bås också. De var ingen lås på dörren. De bara så slå igen dörren, så jag vet inte riktigt. Men bara dörren. Ja, men typ. Det var liksom ingen sådär lås på. Ja, jag sa det där också. Det var vidrigt, var det. Från en hemsk barndom till Peters
upplevelse. Vem som helst hade haft en traumatisk toalettupplevelse. Nej, men jag menar nu EU-podd-diskussionen. Vi har diskuterat en hemsk, vi bara hoppa in rätt på Peters skit här igen. Det är ett återkommande tema. Jag vet inte om du lyssnat på podden tidigare. Lite smått. Men det hände ju bland annat. Så det första någon frågan har varit i Egypten, det är så här, tog du Dimor innan? Men inte så här, var pyramiderna coola, Peter, eller något sånt där, utan det var så här, jag tog Dimor innan liksom. Får du förklara dig som en person lite grann? Var svingsen cool eller? Ja, det var det. Det var det. Men är inte Cypern en sån här party? Åker inte många dit för att festa? Jo. Cypern, jo. Men skitmånga åker Supern, ja. Supern och siper. Men det är väl värsta grejen att åka typ kryssning på Nilen? Ja, men det gjorde vi. Vi åkte båt där. Gjorde vi. Ingen kryssning dock, utan bara båt. Ja, när vi korsade över så var det coolt. Men det var ingen party där vi bodde. Det var mer så. Alltså, det var ju bara tyske pensionärer mer eller mindre. Och vi typ. Tyske pensionärer. Alltså det var mycket. Hade de cykelhjälm på sig, cykelhjälmarna? Nej, de hade faktiskt inte det. Det var ingen cykel där. Men däremot så hade... Och i alla fall 9 av 10 tyska män hade speedos. Det är alltså y-front badbyxor. Alltså det är tjocka gubbar som gick runt y. Det men var det förvånar mig inte. Sa du att de var tyskar? Ja. Det var det lättare att vika dem mot sidan. Nu ska jag skvatta över det lilla hörnet. Jag vet inte, men det är bara så här. Ja, stringen vill jag. Ja. String Emil. Du har en gammal granne till dig, du vet vem jag menar. Faran säger ju tvärlikt String Emil. Och fan är String Emil? En tysk som... Googla på String Emil bara. Det är en kar som fotar sig själv i string och... Jag minns specifikt att han ligger och fläkar på någon bild med någon sån här nättrosor med yoghurt på... Va? Något som vilken Instagram för du som helst. Gripklon, ja. Det var mycket speedos var det. Men du har gillat det. Alltså inte i speedos-delen kanske, men det vi var. Jag skulle inte klä i speedos. Jaha. Nej, det tror inte jag alla faktiskt. Det tror inte jag heller. Fan. Har du varit utomlands någonting på sistone då? Inte på sistone, men eller, jo, jag var på Defcon 1 i Holland. Vad heter det? Defcon 1. Defcon 1? Hardstyle Festival. Jaha, okej. Okay. Cool. I Holland. Gud vad jag kände dig igen det där. Defcon 1. Det var det sjukaste jag har varit på, kan jag säga. Mycket laser. Mm. Och 14 scener tror jag det var. Så det var... 14 scener? Ja, det ser mäktigt som fan ut alltså. Blom hade kunnat komma hit i allihop, han. Ja. Jag vet inte, jag har inte varit här. Nej, men det var bara roligt. När var den här Defcon? Jag har inte käkat, det mår på länge. Juni, tror jag. Ja, i år. Jajamän. Och hur länge var festivalen? 4 dagar. Brukar vara 3, men nu efter corona så var det 4. Tänker folk mår efter det där då? Nej, jag hade fått panik efter 19 minuter, ja. Det beror på om skit du har dragit, tror jag. Jo, exakt. Det är nog mö. Ja. Väldigt mycket små mintpastiller man har fått i sig. Nej. Men det är det jag menar med hur man mår efteråt. Mm. Du är nog det är väl rätt vanligt då? Jag tror du är ett skal. Jag tror bara det finns, men du liksom... Kommer hem lagom till Halloween så man passar in som ett spöke bland alla andra. Har ni hört talas om det här Burning Man? Ja, ja. Det är nog fett. Varför kände jag på mig att du skulle säga det? Nej, jag tror bara att en cool upplevelse, tror jag. Ja, faktiskt. Jag har bara hört om det. Jag hörde på Alex och Sigges podcast, för Sigge var ju typ där och gjorde det. Jaha. Ja. Ja, det är nog fränt. Men nej, de har väl typ en stor jävla... Som en jävlebock, fast en gubbe. Ja, de har en jävlebock i öknen utanför Vegas. Ja, men bara för att få en bild av det. Det är inte någonting stort. En Burning Man. Jo, det är det säkert. Fast det är inte en jävlebock då. Ja, nej. Det är en man. The Burning Jävlebock. Festivalen hette Man först. Men det var någon som hade upp den där varje år. Det brann inte Burning. På tal om jävlebocken, brann den i år? Då, den brinner varje år. Men är det tradition att någon bränner ner den? Eller bara råkar det bli så? Nej, det har ju blivit en tradition att man ska bränna ner. Men du får ju inte göra det. Men det var ju något år som eldade ner den som trodde att det var en tradition. Så han forskar ju på det där. Eller så skyllde han bara på det. Alltså, också, jag vet, men... Det var något år, min tremänning skickade en jävla länk till mig. Man kunde sitta in och kolla live på den jävla bockjävel. Ja. Och jag satt länge och tittade på att någon skulle komma och tutta eld på den. Men det blev ju inget. Jag la mig och söv, dagen efter så har ju skiten brunnit. Nej, jag missade. Jävla dret. Det är en sån kul jultradition. Det är vid jul varje år, eller?
Jag tror de ställer ut den då. Den är ju halv. Ja, just. Ja. Men de har inte dränkat den in och... Vi har provat. De har provat. Jag tror du sa, jag har provat. Nej, jag har provat. Nej, de har ju provat allt möjligt. Men den brinner ju alltid till slut. Står det en Arvika bock i Arvika i år så... Då fjuttar vi den då. Ja. Ja. Det är bara tört gräs. Nu kan ju använda drönare och grejer. Nu släpper en molotov på den där. Det måste ju vara enkelt att göra. Det är ju svårt att pricka då kanske. Ja, du som berättar hur enkelt var styr en sån liten rotatorkuff i... Jo, men det är ju skillnad på en drönare och en rotatorkuff. Mm. Jo, fast nu ska du koppla på en klo med en brinnande cocktail på den också. Eller tänder du eld på den när du är ovanför bocken, eller funkar det? Ja, precis. Och ett långt, långt snöre. Riktigt långt snöre. Ja, precis. En långt snöre. Ja, men det är ju så, man får ju spränga drönaren i den i sådana fall. Man får offra drönaren. Det är klart. Ja. Du har väl en drönare? Nej, det är bror din som har den. Jag har den. Ja, du ser, vi har redan löst problemet. Det är ju tvärsoft. Men den har ingen... Nej, men vi åker in med hela drönaren. Vi tänder eld på skiten. Ja, men det vet jag inte om jag är säker på att offra min drönare. Vi får höra av oss till Sasha, den överintelligente ryssen, och säga jag har byggt en klo på den förra bil för att där spränga bocken. Ingen mer. Ja, det måste ju gå ordna. Har det som mål i år att vi ska bränna ner bocken. Ja. Men då vet ju alla nu att det var vi. Ja, det vet de ju inte. Men ingen kommer ändå tro på att det var vi. Nej. Eller? Bara hur gick det till? Hittar han efteråt. Ja, det har varit kul. Rottatilt. Rottotilt. Rottotilt. Rottotilt på drönaren. Ja, visst. Ja, det låter ju som en... Vi hör med Christians svärfar. Han löser det. Ja, du hörde att du säljer rototilter. Kan vi bygga en sån till oss? Vi ska spränga en bock i jävla år. Inom rondell. Det har varit fett kul då. Ja. Ja, fy fan. Kan vi ta en sån där övning? Va? En sån där övning? Ja, jag måste pissa, ja. Ja, just det. Klappa då. Klappa händerna om Peter, han är glad. Så, jag måste pissa. Med det sagt tar vi en liten brandövning. Bra, bra, bra. Ja, just det, måste jag ha branden också. Du lyssnar på Drottninggatan podcast. Säg till dem. Händerna när du är riktigt glad. Bara en klapp. Varför? För om det är två klappar samtidigt så blir det fett svårt att avgöra vilken det jag ska synka med. Ja, okej. Okay. Alla vilken typ av klappar? Det är bara en klapp. Jaha, nu fattar jag. Ja. Det är så du ska kunna. Är det inte bättre att synka efter den första då? Ja, vad sa du? Är det inte lättare att synka efter den första? Är det inte de här kakor? Du ser att det går upp så, och så går det upp direkt. Och, jo. Eller det. Kakor. Du lyssnar inte efter klappen. Ja. Nej. Vad klappar du för då? Eller vadå? Ser man inte att det var... Klapptrend. Jo, man går ju efter den. Ja. Men ska vi typ inte prata om... Jag tog en liten bensträckare och tog på lite godis. Mm. Pisspaus och kaffe på... fyllningspåtår. Ja, det var behövligt. Och en varm Coca-Cola. Ja. Den där kylen. Någon har ju ruvat den där kylen. Den är ju nöllkall. Ja, den var riktigt dålig var den. Fan då. Peter, du hade en fråga. Ja, faktiskt. Jag undrar om ni har pratat med hans föräldrar. Och med han menar jag han som... Vi har en stiftelse tillsammans med hans föräldrar. Och ni har det? Mm. Ja. För jag tänkte att väldigt... de var sura på er liksom. Nej. Och när vi träffade dem första gången så var det som att vi aldrig hade haft... Alltså, upphöll. Det var som om vi hade känt varandra i livet. Ja. Men jag tänkte om de typ hade agg liksom. Nej. Nej, inga alls. Det måste jag ändå känna skönt. Ja. Mm. Fan. Men var ni bra vänner? Min bror och han var bästa vänner. Okej. Okay. Mm. Kidok. Ja, vilken jävla grej. Mm. Fan. Det är så här, vad säger man? Alltså ja. Det är tragiskt där. Och samtidigt som det är lite skevt. Och så Sverige på det. Så att det blir ju bara kaos. Mm. Typ. Exakt. Men återigen, jag är väldigt imponerad av hur du tar det. Ja. Men alltså det... verkligen, jag kunde inte föreställa mig ett bättre sätt liksom. Så det... Nej, men det är ju, det finns ju ingen anledning till att grubbla över det där. Nej, exakt. Nej, exakt.
Jag tror det är lättare sagt. What doesn't kill you? Så, ni vet. Och sen så... Fördelen var väl ändå att jag är så pass liten så jag minns inte så mycket. Ja. Mm. Vad sa du? Hur gammal var du? 7, ja. Mm. Så jag minns så lite men inte allt. Alltså, men ändå vara med om såna grejer när man är så liten. Alltså, mm. Så har man hela barndomen och hela tonåren som hänger, alltså, som det där hänger över en. Mm. Då man utvecklas som mest. Men hur blev det? Alltså, nu ändå, hur blev det med era föräldrar och så liksom? De måste väl också ha fått konsekvenser antar jag. Ja, det är ju klart. Alltså, de har ju... Eller fått höra mycket kan jag tänka mig. De har ju nog hört mer än vad vi har gjort. Ja. Då. Ja då. Och det var ju liksom deras bästa vänner och jobb och allting. Det var liksom ganska mycket som inte de kunde förklara varför de bara helt plötsligt inte var kvar i Arvika länge. Nej. Mm. Hur mår de idag? Idag mår de både upp och ner. Det kommer och går. Ja. Är de tillsammans fortfarande? Nej. Och... De är olika liksom, de tar det. Det är lite som jag och min bror tar det på olika sätt. Mm. En del har släppt det och en del är kvar hit fortfarande. Och vad skulle ditt bästa tips vara för den som lyssnar som jag menar, är med om någonting, vad som helst? Det behöver inte vara så här extremt. Men det kan väl du säga också. För att just släppa det. Ja. Eller för att gå vidare och inte gräva ner sig i skit. Kolla på vad man har idag. Ja. Även om det händer saker så har du oftast nära och kära eller en plan eller som jag då, nu då, har ju min familj. Mm. Så att kolla på vad man har idag och våga ta hjälpen man blir erbjuden. Ja, men för du har ju ändå förlorat en pappa. Ja. Hur tog du det igenom det? Alltså... Uff. Där har vi svaret på varför du också alltid söver med ryggen mot väggen. Ja, ja. Det var det jag tänkte. Nej, det är den där jävla John Blund, vet du. Han skulle inte in i mitt jävla rum. Det är han som har gett mig posttraumatisk stress. Mm-hmm. Nej, men det, jag vet, nej, mitt sätt var att ta hand om alla andra hela tiden. Mm. Jag minns när första gången när mina kusiner kom hem, när farsan liksom hade dött. Mm. Då var mitt första val att jag ville ta hand om dem, för jag såg att de var ledsna. Mm. Så det var... Då är vi väldigt lika. Jag precis kom hem från att vaka över min mormor. Ja. Och när jag satt där så... Det gick inte att fälla en tår. Jag kunde inte hur mycket jag ville. Just för att jag tog hand om min mor och hennes syskon. Ja, alltså just, men så exakt fälla en tår och så där. Det har aldrig varit ett alternativ för mig. För det har bara inte varit... Men har du aldrig gråtit över att din pappa har varit död? Efter 10 år så bestämde jag mig för att jag borde nog göra det. Mm. Och jag liksom tvingade mig till det. Men det har inte gett mig någonting. Det har bara varit, vad gör det här för? Det är... Nej, men det kan ju vara skönt att bara få... Löjligt. Det är skönt att bara gråta. Löjligt. Jag tycker inte det. Jag tycker inte det. Nej. Jag är fullt med på dig där. Skulle jag gråta liksom, känner jag mig löjlig. Det är såhär, käften. Men då är det ju... Nej, jag tycker definitivt, om någon polare gråter framför mig tycker jag inte att det är löjligt överhuvudtaget. Nej, men det tycker jag är respekt, för det binder en på ett annat sätt om du... Mm. Det visar sårbarhet. Ja, men det är ju ett... Ja, precis. Exakt. Det är ett sätt att visa känslor. Jag tror att det är ganska skönt att bara få ut det, för då har man fått ut det, sen kan man gå vidare. Nej, men du vet, det är rätt sjukt. När min bästa vän Davva gick bort, då ringde jag och berättade för en polare. Och då kom det tårar. Men du vet, sekunden efteråt att de kom så tänkte jag så här, du din jävla fitta, vad gråter du för? Skämtar du med mig? Men varför är det så då? Jag vet inte. Det har funkat för mig och det funkar. Ja. Då tar jag istället... Alltså... Men alltså handlar det om hur du ser ut utifrån? Eller liksom hur du uppfattar... Alltså är du rädd för att uppfattas som en fjolla? Är det det som är grejen? Eller? Nej, men att det ger mig ingenting av att faktiskt vara ledsen. Nej, men då blir jag hellre arg och går till gymmet och gör någonting bra av det. Men kanske inte behöver alltid ge någonting och känna något. Utan det som det ger är att du tillåter känslan att vara där för att sen bara gå vidare. Det är fett obehagligt här. Då pressar jag ner och går och kallbadar och skriker istället. Ja. För egentligen är det inte... bara en energi man bär på som på något sätt måste ut. Ja, så är det ju. Och jag menar, jag har hittat sätt för att få ut energin som inte är destruktivt eller skadar någon annan. Men för det är en grej att inte ha lätt till att gråta. Ja. Och bara av ren natur. Ja, men det har jag verkligen inte. Nej, nej. Ja, det är samma här, men jag är ändå lite som det. När jag väl gråter så är det jävligt skönt. Ja, man måste få ut det ibland. Alltså, det är ju bara rensning av den känslan. Ja. Men jag tror också att det där är mer en grej som brudar faktiskt tycker det är skönt att göra. Nej, alltså det stämmer inte. Ja, men okej, okay, jag säger inte att det är så. Jag säger inte att det är så, men min erfarenhet av vart jag kommer ifrån och mina polare, så har jag aldrig hört någon polare säga fan vad skönt det är att grina lite. Men det är ju för att det handlar ju om en viss stolthet hos män och inte gråta. Det är ju hela grejen är ju att ni inte ska göra det. Vi visar ju sårbara. Det är ju där problemet sitter hela tiden. Ja, fast jag skulle säga att det handlar mer om vad man gör med
känslan. Om du inte gör någonting med det så är det ju skadligt. Men om du faktiskt går ut och går. Eller gör, bara rör på dig. Det är för att, om du får ut det på något sätt, sen, ja. För jag menar, vad jag fattar det som så. Jag menar, är det en depression eller övertänker eller vad som helst. Jag tror det är jävligt svårt att liksom attackera problemet genom att tänka det. Eller prata och älta. Det går inte för mig. Jag måste liksom in i kroppen och faktiskt göra någonting. För då tänker jag inte på det. Man behöver inte älta det bara för att man pratar om det. Om någonting känns jobbigt kan man prata om det. Men då kan man prata om det någon gång och vara ledsen över det kanske en vecka. Men då får man bestämma sig för det. Att säga okej, nu tänker jag bara låta mig själv vara ledsen för det här ett tag. Och sen... Och det är ju noll folk det, som gör då. Jag menar, det, jag är ju ledsen och de känns... Men just ledsen skulle jag inte säga att jag blir på det sättet. Jag blir nog mer arg. Men för, när jag kan bli nedstämd och verkligen må skit. Då är det så här, okej, jag blir helt fysiskt tappar ork. Men då bara så okej, idag får jag vara så här. Men till slut så blir det som att jag bara... Gud, jag orkar inte. Men som du sa, alltså, jag har ju inte tid med att vara ledsen. Nej, jag orkar inte. Liksom. Nej, men... Det är ju, what the fuck. Alltså visst en förmiddag eller en eftermiddag, men en vecka att gå och vara... För mig är det att älta. Mm. Och sen om folk gör så, det är inget konstigt med det. Men för mig personligen så är det inte ett alternativ. Nej, precis. Det är så olika. Alla behöver ju olika tid på sig. Liksom. Ja. Det viktiga tror jag är att man inte låter det ta över hela livet. Alltså helt. Mm. Liksom. Min grej är nog som sagt... Och är fortfarande. Alltså, jag får ju ut mer av att prata med någon och ställa upp för en vän och prata och finnas där än att faktiskt sitta och grina över någonting. Stå och harkla i en jävla hör någonstans. Det är inte jag. Inna jävla hör. Ja, men, och sen om det är så folk gör... Du målar upp det som värsta. Ja, men, jag menar, jag pratar bara om hur jag ser på det. Ja. Och återigen, jag har flera polare som har grinat framför mig och det respekterar jag till 1000. Om det är... Grina, gör någonting åt det. Grina, gör någonting åt det. Det funkar, men du kan inte bara vara i grinandet liksom. För då blir det så här, jag örker inte med dig mer. Mm. Okay. Nej, för det finns ju skillnad på grin och grin också. Ja. Det är skillnad på grin för att din far gått bort eller grin för att du mår dåligt. Ja, men, och, det är olika grin eller man säger. Exakt, man får också ställa det i perspektiv till vad det är som har hänt. Nu har vi Karn med här som har varit med om allt det här, men ändå lyckas se positiva saker i skiten som har hänt. Och så hör man någon annan som du vet, jag vet inte vad det kan vara. Mm. Alltså jobbig mörn. Alltså du med. Ja. Men det är en styrka ju att liksom kunna se det på det positiva och liksom gå vidare med det sen. Mm. Det är ju verkligen, alltså det är ju så. Alltså på något sätt det känns som att för vissa ju jobbigare situationer man är med om desto starkare och större perspektiv får man på livet. Om man gör någonting bra av det, 100% också. Ja. Men, när grinade du sist? Det kommer jag inte ihåg. Nej, eller hur? När han hörde att du skulle vara med idag. Ja, ja, han var irriterad på honom förut faktiskt. Det var lite men det var glädjetårar. Ja, precis. När grinade du då? Jag minns inte när sist, men jag kan ju tycka att det är skönt. Men jag gör det ju gärna inte framför någon. Det har jag jävligt svårt att göra. Ja. Men jag tyckte ju också att det var lättare att vara arg. Men sen så när jag... Inte örkvarg längre. Nej, men man, alltså det är typ att vara ledsen och arg är ganska nära varann i känslor vad det är. Mm. Det är väldigt lätt att göra om att gå från ledsen till arg. För att det är lättare att vara arg. Mm. Och typ att man ska, om man är ledsen så var det. Mm. Sen så behöver man inte alltid gråta för att man är ledsen. Nej, alltså men man ska, om man är ledsen så kan man låta sig själv vara det. Ja, exakt. Och sen så har man... vart ledsen för det. Mm. Gör en sån där, när jag gråter, då tar jag vara på det och försöker grina så mycket jag kan. Mm. Mm. Det kan vara skönt att grina, eller det är det. Titta inte på mig sådär, Peter. Men kroppen behöver ju det bevisligen då. Alltså, det är ju, den säger ju att nu vill jag gråta, för jag vill göra det då. Alltså, det är inte mer med det. Jo, låt att känslorna ta plats. Men det är också det som är den här grejen nu med att typ, män inte ska gråta. Mm. Det som man vill få bort egentligen, att det är stigmat som folk pratar om, att man ska inte... Fast jag kommer hålla fast vid att jag grinar inte. Och sen vill folk gråta, man, kvinna eller vad fan som helst, så ja, det är inget konstigt med men det. Men du kanske bara inte har lätt till gråt. Det är väl det. Ja, fast det är ju heller ingenting som jag kommer vilja så här, det här vill jag kunna göra nu. Nej! Sätt på sorgliga filmer. Jag ser jag mig själv deprimerad och törs och griner framför Peter. Nej, men det är väl klart, alltså, men det är ju för att du är sån och du har svårt för att gråta. Men det finns ju verkligen folk som har lätt för att gråta. Jag kan säga att det där kan ställas om i livet också. Jag kunde inte gråta för 5 öre innan min son kom.
Ja. Nu kan jag gråta för det minsta lilla. Ja, jag klarar inte av att se saker med, som har med typ små barn att göra. Nej, men sådär. Nej, men, är det alltså, min, jag, inte för att ha sån, jag har ingen emot någon som gråter. Men jag brukar skratta lite eller skoja lite med min fru när hon gråter framför typ såna här galer och så. Det är hemskt för barn. Och. Men nu förstår jag. Ja, nu jag gillar mig istället. Efter min son kom så sitter jag ju och så. Det, men du reflekterar ju på ett annat sätt. Ja. Jag grät liksom till Tarsan. Ja, nej, riktigt kom. Så är det. Jag bara, när han skulle separera sig i slutet, jag bara, nej. Men nu när man sitter, och speciellt när det har med barn och annat, då har jag väldigt lätt. Mm. Men jag är precis likadan som du där sa. Att när jag väl gråter, det är inte ofta, men när jag väl gråter, då brister det alltså. Mm. Och då släpper jag allt, och sen kan det gå ett år. Sen gråter jag nästa gång liksom. Ja, man får hitta ett sätt som funkar för en själv. Men det är ofta när jag säger att jag inte vill gråta, det är inte jag. Då vill folk gärna, jo men du ska det. Ja, men alltså, det är inte konstigt att du inte vill. Det är inte det, jag försöker säga. Alltså jag tycker bara det är löjligt att män känner att jag får inte gråta för då ser jag löjlig ut. Men om det i ditt fall bara handlar om att jag har inte lätt för att gråta, då är det en helt annan grej. Så känns det dumt också. Han sa ju att när han gjorde det sist så tänkte han, din jävla fjolla, sluta nu. Ja, exakt. Och jag tycker ju det är ju ett problem. Ja, alltså varför? Nej. Fast det känns... Jag skulle säga, alltså i återigen... Varför är man så hårt mot sig själv för att man bara vill gråta lite? Nej, men jag säger så här då. Alltså ett problem blir ju när man inte gör någonting åt det. Mm. Som vi har snackat om tidigare i podden, typ såhär med aggressionsproblem. Mm. Om du går upp på morgonen och blir arg och du tar energin till gymmet, var det ett problem eller var det faktiskt en jävligt bra grej att du var arg när du gick upp? Mm. Det är ju det bästa som kan ha hänt. Jag har fullt med. Säg till mig att jag inte klarar av det, så jag blir förbannad på dig. Då går jag och gymmar och så gör jag det ändå. Mm. Så vi ska sitta och säga att du kan inte gråta, du kan inte gråta. Ja, exakt. Nej, men det viktigaste är att man har en lösning när man mår dåligt. Ja. Sen så anser jag att det finns det inget. Det har ju du alltid. Ja, jag har fullt i lösningar. Ja. Jag träffade en gammal polare på Skutberg häromdagen. Var där och tog ett litet döpp. Vem? Olof. Oh. Och han sa, jag bara, är du här och badar också? Japp. Varje lördag och söndag. Så kom vi in lite och sa han så här. Det börjar med bad. Sen blir allt bättre. Ja. Så mycket gör kallbadet för mig. Och kallduscharna. Det är 100% min grej. Jag tjatar hörd i huvud om folk med den här jävla podden. Jag är ute och simmer igen. Men alltså jag blir kall av att bara lyfta på täcket. Men det är så jävla lättfrusen. Men det handlar inte om det. Det handlar om att tvinga in dig i en otroligt jobbig situation. Mm. Sitter du kan härda ut. Jag tror att det kommer hjälpa dig i hela din vardag. Mm. Om du får en negativ tanke och du bara gömmer dig för den eller vad som helst. För att det så fort obehagskänslan kommer så vill man fly. Men om du kan sitta i obehagskänslan och vänja dig med det. Mm. Då tror jag att det blir lättare sen när du... Ja, tanken kommer, Peter går förbi och blir obehagad. Det är bättre liksom. Ja, jag badar istället. Nej, alltså 100, det är typ som jobbet är mindre stressigt sen man börjar bada. Ja. Om man ser Peter, lättare. Då går man och badar. Det gick mycket lättare när jag badade. Nej, men hur många gånger har jag ringt dig och är arg? Det är många. Bad. Du bara, Du vet att Peter är arg nu, vi båda är förbannade, vi drar och badar. Så bråkar vi lite i bilen på vägen ut. Sen badar vi, sen hånglar vi på vägen ut. Och sen grinar vi när vi skyller sig. Ja, vi sitter och värmer varandra vid takterrassen på Skutbergs motionscentral och hånglar. Sitter och hulker i bilen när man ligger. Nej, hund är uegöte. Och badar jag. Har du provat kallbada någon gång? Inte på det viset. Jag har badat kallt. Alltså, ren bara bada. Men inte just på grund av en sån anledning. Eller att jag åker och provar typ isbad och så. Det har jag aldrig gjort. Och jag sitter ju, som du sa, jag blir ju kall bara av tanken. Ja, alltså... Jag skulle vilja prova. Jag har en bekant faktiskt med tillsammans en av hans mamma. Eller av hans mamma. Som badar varje dag, år och år. Mm. Varje dag. Mm. Varje dag. Fett bra. En golfapplåd till, vad heter han eller hon? Mattias heter han. Shout out till Mattias. Hur många dagar kommer han upp i, undrar jag? Klarar han hela året? Japp. Yep. Fan. Peter gjorde det, men han fick en liten operation som ställde till det för honom. Mm. 249 dagar var det. Mm. Och jag hade den sköna perioden med våren och sommaren kvar dessutom, så det var ju bara ännu sämre.
Ja, men då klarar den då. Men på sommaren blir det väl inte riktigt kallbad, för då är det alltså varmare. Sommaren är värre att frysa på än vintern. 100%. 100%. Va? Ja. Det är mycket värre att frysa i vattnet på sommaren än bara på vintern. Det är en helt annan kyla. Men vadå, det är väl inte så kallt i vattnet? Nej, men alltså du har ju badat på sommaren till du får den här frossan, till det blir kallt liksom. Mm. Den kylan är värre än på vintern. 100%. Mm. Men kan det ha att göra med att kroppen blir varm av att man hoppar i kallt vatten? Alltså att det blir den här... För att jag har ju hört att... När du kommer upp sen så kan du stå och prata en timme i kortbyxor. Ja, men liksom. Jag har ju hört att folk som typ så här drunknar i iskallt vatten, eller typ jag har hört att kroppen blir liksom jättevarm bara igen precis innan de dör. Kan det vara någon sån grej? Typ att kroppen bara... Den försöker inte värma upp. Blir verkligen kroppen så varm, eller är det inte mer att hjärnan lurar en att nu är det varmt, ta av dig kläderna? Ja, för jag kommer ihåg den gången vi var ute och badade 10 minuter då, när det var pestkallt. Jag kommer ihåg att jag kände ju att hela jag var kall invärtes liksom. Det var ovanligt. Det var när vi skulle slå vårat rekord och vi sa 10 minuter. Och jag bara, jag kommer ju gå in och duscha en timme efteråt. Och Peter bara, nej, det är viktigt att låta kroppen värma sig själv. Ja, ja. Han hackade tänder i 12 timmar, gjorde han. Åh, fy fan. Jag låg med 2 filter på soffan. Kom ihåg, jävlar vad jag frös. Ja, det var ingen bra idé. Vad gött det hade varit att gå in i duschen där. Ja, det hade det. Mm. På sista nu, kallbadsdiskussionen här, för det är det alltid. Det är jävligt kul att så många lyssnare faktiskt har provat och gör det. Både kallbadar och kallduschar. Och många säger också att det ger effekt och det funkar. Och det är jävligt kul. Vi kommer säkert prata om det nästa avsnitt också. Förmodligen. Ja, det är ju så. Och så kommer vi fråga varje vecka, har du grinat hemma idag? Ja, har du släppt ut det du bär på dig? Eller har du varit en jävla fjollan? Har du varit en bitch och suttit i hörnet där nu och harklat i huset? Framför kamin. Ja. När tjejen håller om dig. Din lyssna på sopa. Celine Dion och kört Satisfyern i prutten och grät. Ja. Kolla på Birra, vilken jävla tönt. Han är ledsen, vet du. Vilken jävla fjolla han är. Nej, men som sagt, det vill folk gråta och det funkar för dem om man mår bra av det, så fattar jag grejen. Men alltså, jag tror inte det handlar om att man vill. Det är inte bara om själva gråtandet. Nej, men jag tror inte det handlar om att man vill heller. Alltså, jag har ingen kontroll över det där. Ja, men Krille sa ju nyss att han tar vara på det. Typ, som att, jag kan men, inte styra över den. Nej. Jag kan inte styra när det ska komma. Men när det kommer... Svärdigare. Ja, nej, men jag nej, det inte man ska inte svälja. Jo, men jag menar du sa att du tar vara på det. Det fattar jag som att när det kommer till dig så verkligen gråter du ut tills det finns mer. Ja, ja. Ja. Ja, men jag ska säga, jag har inte varit med om att det kommer till mig på det här sättet. Nej, men då handlar det ju bara om att du inte gråter lätt. Du låter det ju inte, om du säger, nej, sluta nu din fjolla. Om du säger så till dig själv så är det klart att du inte kan gråta. Ja, ja men ja. Ja, för då stoppar du det innan det kommer. Jag tycker det är obehaglig känsla här. Fast jag är väldigt glad att jag kan göra så. Att jag kan ta skitenergin och försöka göra någonting bättre av det. Ja, men alltså, det behöver inte betyda att... För att du gråter att hela livet är skit och att du inte kunde ta vara på eller göra det som du gör vanligtvis. Du sa att det var jobbigt. Det är ju känsla precis som vilken som helst. Det är jobbigt. För att det är ju det som du vet du, gråter. Du får ju känna den obehagliga känslan så starkt det bara går. Mm. Det är därför du gråter. Nej. Men efter det så är det ju lättad som fan. Jag tycker inte man blir. Det är mycket, mycket jobbigare. Sist jag grinade faktiskt, det var när jag lämnade bort mina katter, kommer jag ihåg. Då grät jag. Och då var jag arg på mig själv efteråt liksom. Ja, men vad fan. Ja, men jag fattar. Ja, alltså, det, inte, alltså det var så här, vad håller du på med? Ja. Grinar jag, då kan jag gå och sova i 10 timmar. Ja. Mm. Utan då är jag helt färdig. Mm. Men jag tror att du tycker det är obehagligt för att hålla i. För det är mycket jobbigare att känna att man måste hålla, svälja och hålla in. För då blir det... Ja. Men det locket försvinner ju sen när man gör någonting. Ja, alltså, absolut. Men, nej. Men det känns bara onödigt. Fast, men det är ju inte onödigt. Alltså, det är ju en känsla och ett uttryck precis som att skratta, precis som att vara arg. Alltså, det är ingen större eller mindre känsla än det. Men vad Peter säger, vilket jag fattar också. Det är onödigt och onödigt är det ju såklart inte. Men nej. Det är ju individuellt vad man känner med det. Om du nu får gråtkänslor och du vill gråta och du grinar och du mår sämre av det. Eller om du håller i och går och gymmar och du mår bättre av det. Jag skulle ju gå på alternativ nummer 2. Ja. Och inte gråta. Hur vet man att man mår sämre av det? Man blir typ arg på sig själv. Alltså, varför blir du arg på dig själv då? För jag tänkte, vad håller du på med? Varför? Ja, men för då jag vill inte... Jag griner aldrig. Och ja, men så då är det ju inte arg. Då är det ju inte arg för själva känslan. Då är det arg för att du har... Varför ser du på det som att det är en allvarlig grej? Ja, exakt. Det är ju bara lite känslor som kommer. Ja. Jag tycker ju inte om den känslan.
Nej. Nej. Jag tycker inte om att spy heller, men jag måste göra det när jag mår illa. Nej, nej. Du sväljer. Vadå, spyr ni när ni mår illa? Alltså, skärp er, du sväljer. Vad menar du? Sväljer och spötter ut. Jag tror att du är ju inte arg för att du grät egentligen för att känslan kom. Men du är ju arg för att du någonstans har bestämt dig för att jag är en fjolla. Nej, det var absolut inte så. Det var med vad som håller på med. Det här är ju fett. Alltså, skärp dig bara. Varför det? Vadå skärp dig? Det låter ju precis som att du säger till själv att du är en fjolla. Nej, jag tycker inte att det är fjolla. Alltså, grina. Gör det hur mycket du vill. Men jag tycker inte det är nice att grina. Jag tycker det är obehagligt. Varför håller jag på med? Det är jag tycker det är obehagligt. Det är samma som man ligger hemma i sängen till exempel och tittar på vilken film och känner det här. Nu fan håller jag på med här, jag ligger hela dagen. Det är typ så här ångestkänslor. Då gör man någonting åt det sen istället. Usch. Va? Ja. Jag fattar inte. Men du tycker gråta en skvätt och sen göra någonting åt det? Ja, men det är helt onödigt. Men... ja, det ger mig ingenting att grina. Men sen tänker jag så här också. För att om ni har sett filmen Inside Out, det har ni säkert inte. Det är jo. Den här. Ja. Alla känslor måste ta plats för att andra känslor också ska kunna få ta plats. Alltså så är det ju. Det finns ju ingen glädje utan sorg. Mm. Jo. Nej. Du vet ju. Man ska brösta. Man vet ju. Det handlar inte om det där. Det handlar inte om det där överhuvudtaget. Nej, men om du sa precis att ilska och sorg är samma sak. Det är väldigt nära varandra. Ja, om det är väldigt nära då, jag tycker det är bättre, behagligare men att gå till en arg. Men då är det sorgen. Era variant av de negativa känslorna. Det jag menar är att man måste låta bara negativa känslor få ta plats för att de positiva ska kunna göra verkan. Jag tycker jag har rätt kul ändå faktiskt. Ja, jag skulle precis också säga det. Jag måste inte heller. Utan jag känns som att jag ändå hittar en men balans man vet, i det. Men man vet ju inte vad glädje är förrän man har upplevt någonting som inte är så jävla roligt. Jo, fast jag sitter ju inte och säger att jag inte någonsin har varit ledsen i mitt liv. Nej. Så är det ju. Ja. Jag har nog grinat färdigt. Och det gjorde jag liksom första tiden i livet. Mm. Det är liksom så här, det är aldrig igen. Varför ska jag göra det för? Nej, men det behöver ju inte vara just gråt. Men jag menar, du kan ju fortfarande känna dig ledsen. Du kan ju fortfarande känna att negativa känslor, menar jag. Ja, 100% att jag kan känna negativa känslor. Men ja. Inte på det sättet att det kommer gråt i halsen, att jag vill gråta så. Nej, du handskas ju med den känslan i så fall på ett annat sätt bara. Ja, den kommer inte ens upp hit. Jag låser ner i rotatorkuffen. Ja. Den är långt i, nej, den är, uff, nu är det. Nu biter vi ihop här. Men det är ändå att inte låta en känsla vara. Ja. Yeah. Oh. Men det är samma sak om svälj-ilska då. Va? Det är samma sak om svälj-ilskan då. Ja, det går ju inte. Ska man släppa ut den också? Det är ännu svårare. Det är ju ännu svårare. Ja, det är ju omöjligt. Ja. Om du är riktigt förbannad och sitter och säger nej, nej. Ja, men det måste ju vara samma sak. Men jag göra jättemycket på OnlyFans. Ja, men varför? Nej, men bli arg bara. Du behöver ju det. Jag sitter ju hemma när jag sitter och skriver. Här blir jag ju arg. Jag kan ju gå runt och skrika det hemma, men jag skriver inte till dem, för då kommer de ju dra. Ja. Men det, då får du ju utlopp för den arga. Ja, exakt. Och du är ju arg varje dag på din snap. Ja, det är jag ju faktiskt. Så. Det är ju min grej. Jag får ju utlopp för det där. Men det är så här, jag är ju inte arg. Låtsas egentligen, nej. Ja, nej. Men du säger åt folk att de ska hålla käft. Mm. Ja. Det är bra. För det är jävligt gött, för de är dumma i huvudet. De som kommenterar min Snapchat är ju för fan, alltså, airheads ibland. Kan tänka mig att det finns några då. Hade vi grinat mer hade de nog inte skrivit som är. Jag grinade mycket mer förr på min Snapstory, men inte nu. Ja, men så här, vad heter det? Det är klart att negativa känslor och skit kommer till oss alla. Mm. Det handlar ju också återigen om att hela tiden göra bra saker för att det ska vara enklare att handskas med det när det väl kommer. Ja, såklart. Men man måste ju låta det ta plats, menar jag. Ja, okay, för att trycka ner det hela tiden. Om man inte gör någonting, man gör ingenting av sitt psykiska mående, man mår bara dåligt, då fattar jag, okej, men grina lite då så du kan gå vidare sen och börja älta. Mm. Ja. Ja, men förstår jag tänker? Jo, jag förstår, det låter bara dumt, men ja. Ja. Men gå och grina lite och sen gå och älta då. Ja, men, okay, men, ja, men det blir ju lite så man, om man nu går och övertänker och sen gråter och sen så hamnar du där igen. Någonting är ju som är fel. Du gör ju någonting uppenbarligen. Någonting saknas, någonting behövs ändras på i ditt liv. Ja, det kan ju, alltså jag kan ju börja gråta av och bara känna mig typ rent socialt överbelastad. Behöver inte vara någonting som är jobbigt egentligen, utan det har ju mycket att göra med typ diagnoser, att det bara blir och då måste jag få ut någonting. Det behöver, och det betyder inte att livet är skit, det går ältar skit, men det är bara så här. Men gör ni är så? Trött. Vadå? Om det blir för mycket att du
ja, men socialt överbelastad eller blir för mycket på jobbet. Är det skönt för er att gråta bort det då? Nej, jag gråter inte så. Ja. Utan mer om det är... Man är utmattad, man har kämpat... Fan vet jag vad det kan vara för. Månader, men det blir inte bättre. Man är kvar på samma skit. Mm. Är det det som är... Jag gråter bara när det är något hemskt. Ja. Mm. Annars är jag som du gör. Ja. Om jag har haft en jobbig dag och bara mår skit och åker och spelar in man det eller satt mig vid datorn eller åker till gymmen. Mm. Alltså, det händer något. Alldeles för få hemska grejer i mitt liv och det är jag jävligt tacksam för. Ja. Mm. Ja. Det är skönt. Det händer ju inte hemska grejer för mig. Eller, alltså... väldigt sällan. Men, man är gött och griner. Ja, men alltså, ibland har jag har ju verkligen inte kontroll över. Ibland känner jag bara att min hjärna måste bara... För att det... Ja, det känns som att det bara... Nej, det blir som att det blir någon typ av shutdown. Bara. Alltså jag tar ju hellre hand om någon som grinar än att grina själv. Det mår jag nog fan så mycket bättre av. Det gör jag faktiskt också. Det mår jag ju faktiskt bra av länge. Mm. Ja, ja. Om jag vet att jag kan hjälpa någon med någonting. Eller om jag har pratat med en kund i båset eller någon poddlyssnare hör av sig och säger så, du, jag hörde att du sa så där och jag faktiskt provar det. Det ger mig så extremt mycket mer än att faktiskt grina för något. Mm. Ja. Det är väl om man ska trampa på en frösen legobit på morgonen då. Det är fan jobbigt det. Frösen? Det är jobbigt nog att trampa en sån ofrösen. Ja. Har ni trampat någon gång på en sån här grej som brudar har i håret? Ja, ja, en sån där klämjävel. Nej, nej. Den ser ut som den här. Eller vadå? Diadem heter det. Jaha, jag tror det är en sån här. Det är ju fan next level där. Det tar ju fan legobiten i smärttröskeln. Det är som att trampa på legobiten och slå i lilltån i tröskeln samtidigt som någon sliter över sig av dig. Det är ont på andra ord. Det är ont på andra ord. Ja. Hur vad ont det gör. Ja, det är inte... Jag griner inte om jag trampar på något. Nej, det är inte sånt, ja, nej, det är inte sånt grin jag gör. Jag gråter sällan av att slå mig också. Det Men sen kanske folk är mer... Jag är mer rationell av mig. Sen kanske folk är mer känslomässig. Jag vet inte. Men det är som sagt ingenting man kontrollerar. Nej, men alla är olika. Alla handskas på... Olika sätt. På olika sätt. Ja. Och det är liksom... Det är, allting är ju okej. Okay. Mm. Det är ju så. Vad du väljer att göra, så länge du inte skadar någon annan så är det okej. Okay. Mm. Men jag tycker också, någonstans är det inte okej okay om man inte försöker att ändra på det. Men då är det ju den personens ansvar upp till. Ja, ja, alltså alla har olika utgångspunkt. Vissa sitter i rullstol, andra har inte fan vet jag. Så alla har vi... Någonting kan man göra. Mm. Åt saken, ja. Ja, ja. Ja, jag menar, det... Alltså jämföra sig. Jag tror mycket med sig psykisk... Vad heter det? Psykisk ohälsa och ångest. Det är att man jämför sig med, du vet, de här Conor McGregor, Dan Bilzerian och jämför sig uppåt hela tiden. Ja, men jämför dig neråt lite också. Mm. Det finns folk som faktiskt har det skit runt omkring och så sitter jag här och gnäller. Och att smöret är slut. Alla men du vet, ja. Det är så här, sluta gnäll. Ja, men det är precis samma. Den tanken har jag haft många gånger. Mm. Ja, och men jag med, det har jag. Många säger att ja, men du har ju varit med om mycket värre än många andra. Jo, jo, men det finns fortfarande folk som har det ännu värre. Ja, ja. Jo, men sen så kan man ju inte jämföra så heller. Nej, men det var liksom problemet som var efter vårat fall var att jag fick hjälp väldigt snabbt och väldigt alltså enkelt. Jag behövde inte ens anstränga mig. Och sen har jag nära och kära och även vänner som sliter röven av sig för ens få hjälp. Ja. Mm. Och jag bara, boom, in på bananskal liksom. Ja. Och det tyckte inte jag. Bananskal slår inte heller med om att vara kanske. Nej, nej. Men, nej. Det var typ 20 år. Men ja. Det var liksom jobbet. Bara, det var, men att du ser det som ett bananskal är ju... Ja, ja men det var liksom... Jag fick en panikångestattack och... eller ambulansen satt hemma hos mig och de visste inte vad de skulle köra mig och ingenting så. Så nämner min fru att det är jag som har varit med i fallkaven. Zoom, rätt in på psyk, utan problem. Ja. Och så vet jag att folk som egentligen skulle behöva komma in när får kommer inte in. Men du halkade ju på det där bananskalet i 20 år innan du... Jo, men det var att jag var ju ur det där innan jag ens kom till psyk. Och jag sa nej, jag vill inte ha något bättre, så jag gick bara in och ut. Och då kände jag att där de la på att jag skulle få den hjälpen kan de lägga på någon som sitter fast. Ja. Mm. Ja, det finns ju faktiskt folk som verkligen behöver hjälp som är långt ner i skiten. Mm. Min farsa är ju där nu. Han är ju inlagd nu. Ja. Men det går det då? Att han skriver att nu åker jag in till akuten, ni får psykakuten igen. Det är liksom som att skriva att nu har jag fått en förkylning igen. Alltså det är ju lite så. Har det blivit så för oss? Vi bara krya på det. Jag hoppas det blir bra snart. Alltså det är inte det att vi inte bryr oss, men det är ju inte
det är inte en ovana. Ja. För mig och mina syskon direkt. Att han, det är bara jättebra om man åker in dit. För att annars... Det, ja, då vet ni vart han är liksom. Ja, då ja. Det där tror jag kan vara ett rop på hjälp också, skriva sådär. Vadå? Att man åker in så. Nej, han åker in. Jo, men alltså jag tror att många skriver så för att de verkligen vill ha stöd liksom. Jo, nej men alltså, nej. Det är ju bara för att informera om att han är där. Om vi skulle vilja honom någonting, till exempel. Eller nej, jag skriver bara för uppmärksamhet, Peter. Ja, det var inte det jag sa. Nej, men jag fattar vad du menar med att man... Det har ingenting med det att göra överhuvudtaget. Jag tror att många behöver få stöd genom att skriva så. Jo, men, så han får, ja, men han får mycket stöd. Jag och pappa pratar jättemycket. Ja. Alltså jättemycket, oftast när vi ses. Och jag har ju märkt på honom att han har ju provat allt, typ. Det blir inte bättre. Jag har ju sagt till honom att jag tycker att han borde göra ECT. Morsan gjorde ju det. Vad är det? Elchock. Du sätter en riktigt bra tensapparat. Sånt som jag hade inopererat sätter du, fast du sätter den i huvudet. Bostonbatteri. I huvudet? Elchockar. Morsan gjorde ju det för några år sedan. Och efter det så har hon inte åkt in till psykakuten en enda gång. Ja. Det är som att rensa bara. Så. En reset. Det låter inte nyttigt. Nej, det är nog inte i långa lopp. Alltså så här för många gånger. Men det har ju bevisligen gjort bra för morsan. Vi får gå ut till någon sån jävla hage någonstans och pussa på elstängslet. Pissade ni från när ni var mindre eller? Nej, men däremot gjorde vi rädd på Björkå så fanns det jätter. Och när vi var små kids fattade inte bättre. Tog man ju handen på elstängslet så satte man ju fingret i mellan öga på geten så. Stöten går ju igenom och... Nej. Och så här, Wingardium Leviosa. Nej. Man bara butte bort den. Det var ju elda kroppar klart. Vad sa du? Evada Kedabra. Ja, just det. Döden hon. Nej, jag ska få Boston batteri. Mm. Boston battery. Jag tror det var Boston, tror jag. Coolt. Jag fick tid nu. Får du välja form på det också, eller? Så det inte svir på vägen in. Nej. Jag tror den är förbestämd faktiskt. Men jag ska inte göra, jag ska göra det på ett annat sätt den här gången. Ska jag göra. Tyvärr. Jag vill skulptera den själv. Hade varit det. Vilken form hade du valt? Jag hade ju inte valt en fyrkantig oval med hörn på. Jag hade ju valt en rundad oval. Som att det känns som att ha en snusdosa bakfickan. Jag hade ju kopplat på en rotta till så du kan vika utan och ladda den du vill. Kan snurra. Ja. Ja. Det är bra laddningstid på den. Fästen i G-punkten på Peter. Jag tror inte det går. Troligtvis inte. I och med att du opererar innan i skinkan. Alltså börja med sladden först. Först sladden. De gör det två steg den här gången. När är det dags för det här då? 21. 21 november. Jaha. Jag ska också operera mig. 24. Ska du göra något kul? Mm. Vadå? Tuttarna. Tuttar. Det är ju för dig kul. Mm. Är det ju. I alla fall för om du träffar. Han kommer tycka det är kul. Men... alla mina fans på OnlyFans kommer du tycka det är jävligt roligt också. Oh, det blir en explosion in the plombok. Ja, det är en investering. Investering, ja. Big tits, big plonka. Ja, du, ja. Fett smart. Det kommer ont som fan. Men det är det. När ska du göra dem då? 24 november. Jaha, då kommer ni operera samtidigt då. Var ska du operera då? I Örebro. Tuttarna. Ja, men vart i Sverige? I Örebro. Ja. Jag sätter dem i höften för Örebro. Är inte du också Örebro? En del. Jag har varit det. Nu ska jag till Örebro, fucka i dem. Så nu ska jag till Uppsala den här gången. Mm. Så jag provar typ alla snart. Ja, det är lite tråkigare operation för dig. Det är ju, ja. Ja, Peter säger ju inte alltså, kosmetisk, nej, på det sättet. Nej, det är det väl. Men jävlar vad snygg du är, Peter. Har du satt i batteriet eller? Ja. Det bara lyser om dig. Ja, visst. Håll kulen. Ja. Nej, men jag vet, vi diskuterade det för länge sedan om att du var lite orolig för att eventuellt bli en grönsak efteråt. Ja, men jag ska inte göra en sån grej. Jag skiter det. Jag är skitnervös. Vad skiter i vad då? Nej, alltså de skulle ju gå in i skallbenet först. Alltså kapa av skallbenet och gå in den vägen. Uh-huh. Sen, nej. Så nu ska de prova den andra metoden fast i två steg. Så jag ska ju till Uppsala den 21 och sen efter 2 veckor ska jag tillbaka. Och se om det fäst och alltihopa. Så de, istället för att göra allt på en gång. Oh, herregud. Okej, man delar upp det. En tvåstegsoperation. Så jag kommer må bra i alla fall 2 gånger. I november, december så är det bra. Ja just det, du skulle få sån rövampuller med livsfarligt morfin. Spasmofen. I rumpa. Ja, nej. Det tror jag inte. Faktiskt. De är rätt restriktiva med den där. Av en konstig anledning. Super. Den var inte så konstigt va? Det tycker jag väl. Varför det kan inte vara lätt att koppla in ett batteri. Och en slang i ryggen på någon så. Det måste vara vaken nu det. Ooh.
Så du känner ju när de är på nerverna liksom. Så här rödfen. Jag är ju glad att jag blir sövd i alla fall. Men kan inte jag få följa med när du ska operera dig? Jag tror inte det. Ja, jag är rätt säker på att du inte får det. Nej, nu är det sådär corona strikt igen. Typ. Ja, du ser. Jag ska inte stå hosten i ingångshörde. Nej, det är bra. De börjar inte ingångshörde. De börjar inte där. De andra gången då. Ja. Ni börjar med nacken den här gången. Nej, jag måste vakna. Peter ligger och grinar för att jag gör så ont. Och Birra bara, men käften jävla fjolla. Jävlar, du tog åt dig för det där då. Ja, det gjorde han. Du får gråta, Krille. Det är inget konstigt, ja, jag lovar. Ja, det vet jag. Jag gillar att gråta. Ja, det är inget konstigt med det heller. Och det är liksom inte så här, det är inte så här, oh, macho, bara får man inte göra det. Vissa vill inte grina, för det ger men vissa ingenting. Har helt enkelt bara inte lätt för det heller. Ja, exakt. Så är det ju bara. Men det är ju också inte. Även mycket där det är att man inte ska grina. Som ja. Är macho. Som ja, är, det, är ju, som det de, ligger ju mycket i ja. Det. Det men kan du, om vi går tillbaka till operationen, kan du inte be om att bli sövd? Ja, men de kan inte, de, eftersom de ska koppla på elektroder på nerverna så måste man veta att de träffar rätt nerver. Ja, de måste vara, de måste vara, ja. Så de rycker in nerven. Ja, men det är på riktigt alltså. Du, men sist, det var ju då, för de... Nej, jag kan träffa heilnerven på dig när du ligger där. Men jag, vad heter det? Jag försenade ju hela schemat en gång, ja, det vet du. Heilnerven. Så det blir ju för... Det är en sån nerv. Ja, det finns det. Finns en sån. Den är bred, den är 3 centimeter bredvid ischias. Yes. Nej, men jag försenade ju hela schemat en gång. Vilket schema? Operationsschemat, så den som var sist på dagen fick inte operera sig för att min tog så lång tid för att jag somnade när jag inte skulle ha somnat. Men den sprutar in sån här gött i armen på dig, så säger de alltid, se till om du känner någonting. Mm. Och säger man ingenting när man känner, ja, då sprutar de in mer. Det där kan ha varit så, ett pund jag hörde. Ja. De sprutade in så mycket så jag sömnade. Fast du jag bara... inte skulle somna. Så det tog typ en timme extra liksom, att jag skulle vakna igen. Mm-hmm. Aj. Men du fick bara lite bängar i alla fall. Ja. Det var råpundigt sagt, men det var inte så att det mådde dåligt. Jag känner fan ingen nu. Nej, men alltså, det gick. Jag är sån här. Ja, men det gick fort då. Det gick fort då. Från att jag sa att när jag känner ingenting till de sprut in lite till, så var det bara natta liksom. Jaha, oh, det är så pass okej. Okay, ja. Jag tycker det är obehagligt de få gångerna jag fått sånt på sjukhuset, hur jävla fort det verkligen funkar. Mm. När man sömnar, ja. Ja. Mm. Jag har aldrig blivit sövd. Jag är jättenervös. Jag vaknade ju alltså, på intensiven. Då var jag ju tvärbäng. Mm. Alltså riktigt mosig. Så jag tänkte så här, jag kan inte ligga här längre. Jag måste pissa nu. Så sa jag det till... läkaren bara, jag måste upp och pissa. Nej, det tror jag inte. Så tänkte jag så här, men Jerry nu, vadå? Jag är pissnödig liksom. Hon bara, det tror jag inte. Så bara tog hon upp en pös med typ 3 liter piss och bara, du har pissat livet. Du är inte pissnödig. Jag ser dig i pösen. Vad du hade slang. Ja, och läkaren typ så här berättade för mig att det här var faktiskt farligt. Och jag bara, nej. Det var det inte. Du vet inte vad du pratar om. Du känner inte min kropp. I dig nu. Det går nervös för. Nej, men det är det här att vara ur kontroll ju. Jo, men dels så får du lugna innan du åker in i själva operationssalen. Och sen så bara är det matta liksom. Och sen vaknar du upp och så har du stora tuttar och mycket pengar på OnlyFans. Så det är lugnt. Ja, man ser det så. Ja. Jävligt ja, ja. Jag kan skrämma upp när istället och gärna LSD och spela hårdrock för henne innan man börjar se hur det går. Ja, ja. Nej, herregud. Ja, men jag kommer ju få gå med bandage och jävelskap. Mm. Jag vet inte hur det blir den måndagen här efter om jag kommer hit, men... Det tror jag inte. Min fru gjorde en tvärt emot. Mm. Tog bort. Det är som att ge guden bitsläppte. Man får inte lyfta och ha sig heller. Nej, ja. Jag fick fast... hjälpa henne att ta på tröjan halv typ. Mm. Vad ger det nu, Peter? Det ger Gud en bitchsläp om du tar bort tuttar. Det är ju troligtvis ett jävla problem att ha för stora bröst. Ja, alltså. Det är väl ryggproblem typ, eller? Ja. Ja. Jag driver. Pappar du väl? Men vad stora, blir det riktigt sådana double D's, eller ja, vad blir det? Nej, alltså, jag visade ju en bild från när jag ammade och sa, så här vill jag ha, okej. Okay. Och så mätte han och hade sig. Och... Följ bitmärken om mjölk, eller? Exakt! Ja, du går inte, all in. Va? Du går inte all in. Jo, alltså de är ju stora på den bilden. Alltså, jag har ingen så här avklädd bild på nej, dem. Nej, vi vill inte se. Nej, men alltså... Jag sa på har du en bild i bar Uber? Bar Uber? Säger man så till jämte? Säger man så? Ja, det är bar Uber. Ja. Nej, men det är väl gött att vakna upp ett matits. Men det måste ju ta tid också att verkligen återhämta sig. Men det var ju så här på typ. Det var den referensen jag hade. Ja, men okej, men då fegar du inte då.
Nej, men det där är nice. Mm. Vad långt det tar innan han kan vara ryck och slita i dem där efteråt. Ja, säg det. Ja, men det är klart att jag måste ju vara så här. Hur långt det måste lära för motorbåt. Men jag skulle vilja ge en månad i alla fall. Alltså, en månad. En månad innan motorbåt. Innan när det bara putter runt lite på ekan. Ja, ja. Men hur går de in då, undrar jag? Hur de går in? Ja. Vad menar du? Ja, alltså, hur kommer de göra liksom? Alltså, jag tror att de snittar underifrån. Och sen är det under muskeln då. Så att du ser... Alltså jag hörde om man kan stoppa in via armhålan. Ja, men precis. Det kan man också göra. Men det beror lite på hur man ser ut och hur det är. Ja, ja. Ja. Men jag tror att det är ändå sånt. Ja, jag vet. Du kan väl gå in i naveln också? Det fan vet jag. Jag har sett några program. Det här, vad heter det? Äckliga programmet. Där folk har gjort fel. Uff, jag vet inte. Det är typ som... Det... Efterlyst. Nej, men när de har gjort... Kom, nej. folk har gjort fel. Ja. Nej, men det var något program där de... Rätta till skönhetsgrepp som folk har gjort utomlands och såna här grejer. Ja, jag känner igen vad du menar. Rätta till. Ja, men tjejen såg rota till menar du? Det åt någon gång. De har rotat tilta tuttarna. Ja, men ursäkta, det blev fel. Kan du rota tilta de här lite? Men det var någon snår jävel som hade gått utomlands och gjort en tuttoperation. Och det hade blivit någonting med hela henne. Blev deprimerad. Och ja, nej, det gäller ju att gå till en bra. Så hon hade ju, det var ju tvärdåligt. Det var ju sämst jag har sett någon gång. Ja, nej. Alltså det var ju inget bra ingrepp så. Så hon hade ju budgeterat de tuttarna. Mm. Ja, vad fan, ja, jag hoppas fan inte att det blir dåligt. För det är inte billigt. Mm. Klarna. Vad kostar titsen då? 53. Ja, men det är ändå värt. Ja, det är det. Alltså jag är 53. Det är ju inte... Det är inte, alltså det är rätt bra ändå. Med tanke på vad du kommer få ut av det. Det är ju ändå rätt sjukt. För det är samma summa när du ska ta bort. Mm. Då lägger de inte in någonting. Det känns som att det är lättare att ta bort. Jag vet inte. Nej, det tror jag inte. Jag har sett i Scream hur det funkar. Det är inte bara grön. Det är bara hugga. Det var hugga bara smack. Ja. Så kommer implantatet ut helt så. Nej, men om man inte har det implantat dåligt, menar jag. Det ser som en, vad heter det? Brännmanet. Ja. Ja, men lite så här. Men ja, det är olika. Jag ville ju ha den bästa liksom. Själva silikonet som de hade. Det fanns en som bara var rund. Men den som jag ska vara typ droppformad. Så att det inte blir de här plastiga runda. Jag vill ändå ha så att det ser naturligt ut. Kan du inte göra något roligt då, bara för poddens skull? Ja, typ gör en det kan göra tredje bröst i mitten. Se en invalid ut då. Ja, lägger till 10 för det. Liksom. Jag vill ha 2 vårter till. Går det? Nej, men det är klart. Det är bra där. Är de bra. Jo. Det kommer säkert gå helt bra. Men jag är ju... Det är så... Sjukt bara. Det är väl inte, det känns... Men det är så sjukt, för jag har ju tänkt på det så länge att jag vill göra det. Och sen nu bara plötsligt ska jag göra det om typ några dagar. Eller det känns som det gick ändå snabbt för att få en tid då. Ja. Det gjorde det ju. Jag var ju på konsultation då för 2 veckor sedan, eller vad var det? Ja. Och sen så sa jag nu, ja, jag vill ha en tid. Och då sa hon så att det fanns några och jag ville ha den snaraste. Men när det börjar bli ka-ching-ching på kontot, hur högt upp på priolistan var tits? Nej, men alltså det är ju inte från OF-pengar som jag köper tits. Du vill ha tits innan OnlyFans liksom? Va? Du vill ha tuttar innan OnlyFans? Ja, okej. Okay, ja, gud. Bara... Ja, nej. Jag trodde det har bara... inte bara med det att göra. Nej, men det vet jag. Du pratade om när vi satt och käkade, du och jag och Krille, så sa du att det kom pengar från ett håll. Ja. Men när du visste att de pengarna kom, hur högt uppstod tuttar på listan då? Först så var det väl inte, så tänkte jag inte på det. Men sen så kom jag på att just det kan jag ju faktiskt göra nu. Och då blev det så att jag... Men vad kan vi göra? Men du, vänta, på tal om prioriteringslista. Det var något tal som jag hörde någon jävla politiker snacka om. Vad heter det? Indiens asfalt. Och då satt jag och tänkte på det här. Från tuttar till Indiens asfalt. Ja, men prioriteringslista, jag sa det här. Jag satt och tänkte på det här om dagen. Om man säger skattepengar och det hit och dit och... Indiens asfalt. Tänkte jag hade verkligen velat fått upp en lista på mina prioriteringar för att se hur långt ner Indiens asfalt ligger. Vad fan var det nu igen? Jag känner igen det där med asfalten. Det var ju någonting nu. Bara det är så här, momsdeklaration, det är kunder och så är det Indiens asfalt. Jag skulle kolla. Jag tänker ju med tuttarna så tänker jag att de där pengarna kan jag ju lätt tjäna tillbaks. Det går ju fort. Ja, så det var därför jag tänkte att typ att så här, ja, jag kan få tillbaka som, alltså de här tuttarna kan betala sig själva. Mm. Oh ja. Så tänkte jag. Det är klart. Först tänkte jag ska köpa ett bilen som jag leasar, men det är inte säkert att jag vill ha den bilen om 1,5 år. Så att jag bara säger, den kan inte riktigt köpa, alltså jag kan inte, den betalar inte sig själv på sånt sätt. Sen. Undrar om vi kan penisförstora och tjäna in pengarna lika fort. På tal om penisförstoring. Alltså när du
går från brud till man, får man välja kuk då? Nej. Det. Finns det liksom en modul? Ja, men jag tror Exakt, de drar ju ut det insidan. Jag tänkte att det också blir en konsultation med läkaren. Sitter och scrollar så. Men det är inte där. Jag inte kolla på en font. Alltså, jag vill ha den här. Lite mer, jag vill ha större ollon än så. Ja. Men alltså, på riktigt. Nej, eller? Men de drar ju ut. Ja, för sig. Vi är ju... Vi har ju en utåtvänd. Ja, men det, jag tror vi har en inåtvänd kuk. Om man vill att den ska funka, tror jag att... Man får göra så att man får ta det man har och bygga ut av. Mm. Och om man vill bara ha en stor pjäs så tror jag att man kan få det. Ja, just det. Ja, för jag tror, jag fattar nu när du säger det. Det var någon som sa att ju större du har, ju sämre känsel är det. Mm. Och ju mindre du har, ju bättre känsel. Jag menar om det bara... Den där är stor och god. Och då kommer han bara vara så hela tiden. Den kommer inte kunna växa liksom. Ja. Men jag tror att om man bygger om det som finns så... Kan man ändå använda det? Mm. Jävlar vad jag inte skulle bli hand. Men du är som har en stor daser om. Du hade skaffat en banani. Då hade du varit fett slapp då. Vadå? Äppelfett. Men vadå? Är det samma slapp sak åt andra hållet eller? Slapp och djup. Ja, det är det. Vadå? Så man trycker in den då? Fast det lär ju inte... tvek på den. Ja. Men jag vet att det lär ju inte funka åt samma håll. Drar de väl ut den liksom? För då kan man ju ångra sig då. Bara dra ut den igen. Det är ju inte så. Det, men det är inte bara att dra in och dra ut. Så enkelt är det ju inte. Det är ju en process. Men om vi går tillbaka då. Om det fanns som så att man på riktigt någon gång i tiden fick välja. Du som men, har väldigt välhängd dag. Syr dit den. Hade du tagit den du har? Alltså, den är helt vanlig. Så ja, det är alltså, vi alla har ju sett bild på den. Och den är ju inte helt vanlig. Jag har inte sett bild på den. Du får se sen. Jag är van vid att se kuken numera. Alltså. Det är ju inte en deal för mig då. Har du sagt kuk-rating? Ja. Du har det? Japp. Vad heter det? Kuk-rating? Nej, alltså de betalar ju för att jag ska rata deras dicks. Va? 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 Ja. Hur ratar du en kuk då? Va? Nej, men jag... Ja. Ja. Jag ser typ, det är 8 av 10. Det ser riktigt härligt ut. Men då får du betalt för det? Ja. Ja, det är ju rätt vanligt väl? Ja. Vem är så dum i huvudet som betalar någon random brud för att rata ens kuk? Vadå, finns det folk som gör det? Män gör sånt. Birra, har du gjort det? Nej. Har du betygsatt penis av en helt okänd brud på internet? Men det här är ju... Nej, men jag har ju fått... Jag har ju blivit betygsatt av... Jo, men har du betalat för det då? Nej. Det är det jag menar. Men vi får... Eller om middagen innan räknas som betalning. Ja, men det är det här. Men vadå? Du gör det alltså? Ja, men det blir klart. Men okej, det är det väl inte alls det? Men vadå, det är klart, om de vill betala mig för en sån grej, så inte. Jo, men vad mycket får du för att rate? Ja, men det är ju inte så jävla mycket. Vissa skickar 200 spänn, vissa skickar 300. Alltså, det är inte så. Vill du se min kuk? Nej, om jag betalar då. Ja, nej men... Ja, men alltså, kolla, skulle de skicka kukbilder bara... till mig och be mig rate? Ja, jag kan göra det. Ja. Sjuka. Ja. Jo, men det är inte... Det sjuka är ju att be om att få den ratad. Ja. Ja, men jag visste inte att det var en grej, men det är flera som har gjort det. Jag visste verkligen inte att det var en grej. Men vad kännetecknar en riktig tia då? 1000 spänn swish. 90 dollar. Nej, men en hundring, du är en trea. Ja, men precis. Nej, men så jag... En 8 cm PTB. Men jag vet inte, men jag ser det liksom inte riktigt så. Alltså, jag tycker ju att det viktiga är att man vet hur man knullar. Alltså typ hur man rör sig och hur man... Det handlar inte om alltså, hur den ser ut. Det viktigaste är att den är ådrig. Men det jag menar, vad bedömer du på då? Jag tänkte säga det, vad är det som gör att det är väl bra peck? Men jag kan tänka också, i ett sånt forum så blir det flesta bra. Ja, jag vill inte säga, ta tillbaks. Nej. Det var en svag tårare. Det är för jävla skicka tillbaka pengar. Jag swishar tillbaka dina pengar. Hade jag haft den kuken hade jag grinat nu. Nej, men det blir 8 av 10 typ nästan... Varje gång, hoppas inte mina... Men är det någon återkommande då? Fancy, titta på det nu va? Alltså, är det någon återkommande kund liksom? Nej. Som är så här, du idag då? Är den lika bra som igår? Nej, det är inte. En riktig sån feberpung som är svullen. Ja, visst, han har bara för att jaga pluspoäng. Ja. Jävlar vad sjukt. Ja. Men jävlar vad roligt ändå. Ja, hade du inte kunnat rata folks... Alltså jag hade ju dött av skratt om jag hade fått massa peckbilder och rata. Nej, men alltså alla... Okej, vänta. Jag måste fråga Peter här då. Vad kännetecknar en riktigt bra om du ska rata en framskärt då? Oj! Han är svår den. Ska han liksom lipa lite så?
Eller vad har du för preferenser? Man ska bara lipa mer åt höger. Ska den hänga lätt? Ja, ja, ja. Det är klart den ska. Den ska vara ledsen så jag kan komma och göra den glad. Jag har svårt att se att det är åt andra hållet. För de som är, alltså, manliga OnlyFans, vad man nu kallar det. Jag undrar om de får rata musar. De får nog mer rata kukar också. Jag tror jag också. Ja, det är nog inte så många straighta män som är på OnlyFans. Nej. Men sen är det ju inte alla som betalar för att skicka dem. Alltså, jag får ju kukbilder bara sådär. Men är inte det rätt creepy ändå? Nej. Hur många kukbilder har du fått idag? Jag har inte varit inne idag. Alltså, det är oh, vad tror du? Jag vet, någon är saker, det är ju inte hela tiden, men det är någon är saker. Vad är roligast att se? Kontot, hur mycket du har växt under dagen eller hur mycket dickpics? Alltså det här med dickpics, det är liksom bara så avfiltrerat för mig. Alltså jag reagerar inte för det. Jag bara, vad tänker folk som skickar dickpics? Vad tänker de? Att den ska bli ratad. Ja, nu vill jag veta. Ja, men om man inte kör just för det här rating-grejen då. Men du vet, män har ju alltid gjort så under alla år. Så här, skickat bild på sin kuk till en tjej. Jag tror att inte det är lite... Vad ska tjejen göra typ? Vad förväntar de sig att de ska få för reaktion typ? De förväntar sig att få bara, ge mig den typ. Ja, det tror jag. Jag tror att det har, har det hänt en enda gång tror du? Det tror jag inte. Det har nej, men det är klart det måste ha. Ja, men... Uff. Det har väl med dominans att göra lite, tror jag. Dominans? Men är det inte lite så bara, det här kan jag, se vad den här kan göra med dig, din jävla hora? Nej, men nej, det är mer så här, koll här då, nu är han bra. Ja, men, eller så kan det också vara, för jag menar, en bruk ju sitta hemma och vara lite pilsk. Och så bara dicken i inkörjen med en gång, så bara, den där vill jag ha. Det är klart att det har hänt. Det jag tror jag. Det är väldigt det. Sällan alltså. Mm. Ja, men det har hänt. Jo, såklart att det har hänt. Men jag tror att om du skulle skicka så missar du ju nog 99 av 100 gånger. Ja, men säg att du nu... Om inte visst, om du skickar till en som du inte känner, den är ju väldigt weird. Jo, det är så de... folk gör. Jaha, okej, jag skickar till en främmande. Men jag tänker mig om du skickar till någon som du kanske har haft den kontakten med. Ja, men det är ju inte samma sak. Och så går du hem sak. Och så bara vevar du upp den lite, smäcker en bild... Skickar iväg den. Vevar upp den. Vevar upp den. Män skickar ju dick pics som första kontaktsgrej. Det har jag aldrig gjort. Det skulle aldrig någonsin göra heller. Det fattar inte jag. Gör det. På OnlyFans. Ja, vi matchar på Tinder. Här är jag. Ja. Men på OnlyFans är det ju rimligt. Det är liksom allt sånt där är ju bara, det är ju till för att vara där. Så jag reagerar inte på det där. Däremot får jag göra på Snap så jag bara säger, men dude, alltså, ja. När de gör det på Snap borde du outa dem. När jag gör det på Snap så bara, du, det där gör inte jag gratis. Det kostar 300. Snap i inkörjen, det kostar det. Jag skickar fakturan nu. Du borde censurera bilden och lägga upp en printscreen med namnet till personen. Ja, nej, då tas det bort ju. Men har du alltså en dick pic mall typ? Nej, alltså det är ju olika chattar. Alltså... Ja, men jag tänkte om hon sparar dem i telefon. Nej. Så här har vi åtterna, här har vi femmorna. Nej, nej. Du tror jag sparar de här bilderna för eget bruk. Jag har det utskrivet i fotoalbum hemma. Här är Jörgen. Peter börjar tänka på sig. Hur hade jag gjort med det här? Jag hade haft det sorterat så här. Jag hade haft mappar där och så hade jag haft undermappar. Jag hade haft nej. Jag sparar ju inte de här bilderna. Hemma varje söndag och sorterat dem. Nej. Jag fattar inte vem som vill få en ray. Alltså, det känns men du får bara... ju tänka så här också. Många, inte alla, men många på OnlyFans är ju sådana som aldrig får ligga. Mm. Så att de ens får en rate från en tjej som ser någorlunda bra ut är ju typ drömmen för dem. Alltså fattar du? Det är liksom på den. Ja, men fast hoppas ingen av er som skickar dick pics nu lyssnar. Men de betalar ju för det. Ja. Ja. För att de tycker det är så värt det. Ja, fast du hade ju inte gjort det om de inte hade betalat, eller? Ja, men kolla här, jag har aldrig gjort det som sagt. Men kan det inte också bara vara en rolig grej att göra? Jag tror inte att de gör det för en rolig grej då. Jag har ingen aning. Jag försöker bara se det från en annan vinkel. Att kan det inte bara vara en rolig grej. Bara, kolla den här då. Hon jag var med igår sa att han var sämst. Kan inte du bara yes, nu är jag vet att det var en åtta. Hon igår gav mig, den var fan dålig. Ja. Det kan även vara en bekräftelsebehov också. Ja, men så är det ju. Så är det ju. Såklart. Ja, det finns ingen karl som vill höra att man har en liten och dålig peck. Den måste ju suga. Mm. Han kanske... Man går hem och tweetar, bara, vet du, jag fick höra idag. Nej, men han kanske är grym på användaren också då. Så kan det ju. Han kanske har en riktig gripklo. Ja, precis. Han kanske vet att han ska lirka. Ja, man måste skicka med den liksom. Har du en liten penis så har klon med bredvid liksom. Han har rätt styrsystem helt enkelt. Ja.
Han har styrsel på äken. Mm. Jävlar vad sjukt, det visste jag inte att man kunde rata peck faktiskt. Blir du sugen på att få ett... Jag ska hem och fråga, tänkte jag. Men han ska... Skick en tena sen då. Till Bente, ja. Mm. Ja, ja. Mm. 510 ska det vara i så fall. Ja. Det är förklart. Att du ska ha en 10, annars tänker du inte göra det. Men alltså, jag... Men jag kommer väl aldrig skicka en ratingbild till Bente, fattar du väl? Ja, det fattar jag. Ja. Jag skickar ju fitpix där. Ja. Fast det tar jag ju typ 90-100 dollar betal för. 1000 spänn. Jag visar inte fittan för vad som helst. Nej, men en turing. Mm. Ja, men det är 53 sådana så att du drar betalar då. Exakt. Vad kan du göra? Då kan du rita så här olika grejer på den. Alltså varje bild så blir det som en sån här liten blädderbok. Du vet när man så här en gubbe. Ja, det rör sig. Vill ni se fortsatt? Fetta går på spa. Fetta spelar biljard på Tiburu. Eller gör en story så vill ni se fortsatt när ni köper nästa. Exakt. Smart. Jag spelade in en film igår. Nej, jävlar, men sjukt. Jag var ju väldigt sådär först att jag skulle absolut inte vara naken. Jag skulle absolut inte visa fitta, men nu bara, det är skitsamma. Alltså, man blir mer och mer vågad och skiter i till slut. Ja, det är klart. Snart sitter du i en casting couch i Los Angeles. Ja, precis. Raten BBC. 4 stycken på en och samma gång. Nej. Vi har ju en sån casting couch där inne. Det är en casting couch här? Ja. Mm. Nej, men alltså den soffan där inne, det är en casting couch. Ja, har du sett den någon gång? Nej, ja, nej. Eller jag vet vad du menar. Alltså, man... Ja, har du sett den soffan? Det är precis en som vi har här inne. Det är därför Billa köpte den. Ja. Ja. Okay. Jaha. Ja, jag använde. Den var full i sekret och... Sekret också. Usha mig in på dig. Ja. Nej, men den är pörrig den soffan. Oerhört. Vi får gå in dit och ta lite OnlyFans-bilder på Peter. Ja. På riktigt? Eller alltså, är det en show eller? Eller är det en... Är det på, alltså det här casting couch, är det... För det går väl ut på att de tjejerna tror att de ska bli porrskådisar eller någonting? Nej, det handlar väl om att de ska bli det väl? Ja, att de ska bli det. Alltså, ja. Först... Men är det där att... Det är den produktionen gör så? Eller är det någon men, där de ja, jag fattar lurar? Det som att det är typ så porr-audition, är det inte det? Ja, men, är det... till en början så var det ju faktiskt brudar som blev lurade. Ja, det lär ju de har stängt ner om det. Ja, ja, garanterat. Nu är det ju show. Ja, men alltså, han lurar, eller männen lurar brudar till att de skulle få bli porrstjärnor. Men det enda som hände var att de filmade dem. Det är en genre som folk gillar, så det är klart att det är fake idag. Ja. Ja, då måste jag fixa det där ganska omgående i början. Då hoppas att de fick riktigt skit, de äcklarna som gjorde det. Är det i ett seriöst produktionsbolag som gör det, så ja, men det är ju ett roligt rollspel då, såklart. Mm. Apropå porr, har ni sett, vad heter det? Tjeckisk glory hole, har ni sett det? Vet du det? Tjeckisk glory hole, vem är det? Jag har väldigt så här, aldrig sökt på. Nej, det är... Nej, vad är det för fel på USA glory hole? Nej, men ja, för att det här är tjejer då som ligger med bara bena utanför typ ett skynke. Så är det grabbar där inne som turar som att knulla den där fittan. Vadå, du får inte se bruden? Nej, nu, man får, jo, man, då, på, jag var tvungen att söka på det bara för vad fan är det här? Tjeckisk glory hole. Mm. Det är tvärtom. Det är alltså fruntimmer som ligger då? Ja. Så det är ett par läppar var det hörde då, eller vadå? Du ser två ben. Ja. Jävlar vad sjukt. Men sånt har jag ju sett. Yeah. Ja, men alltså ett glory hole som du knullar i. Nej, alltså de ligger... Alltså de ligger som på en... Inte, ja, de ligger som på en... Tänkte jag skulle sitta här och sen ser man benen och fittan och sen är det typ ett skinke för. Och så är resten av kroppen innanför något jävla bås. Ja. Ja. Så istället för pecken ut så är det fetta ut. Ja, ja. I hålet liksom. Ja, de ligger där. Men det har jag sett. Mm. Och då, ja, det kan... Ja. Har du sökt på tjeckiskt? Nej, ja, alltså, nej, men däremot så hade vi ju kontakt för ett tag sedan med en brud som höll på med porr, om ni minns det. Mm. Just jag har honom kvar på Snap, och när jag sökte upp henne på Pornhub så gjorde hon just sådana videos när hon låg där. Mm-hmm. Hade ni kunnat föst in falken i ett glory hole? Det finns ju... Nej. Nej. Föst in falken i ett glory hole. Nej. Tänk att inte veta vad som står på andra sidan. Nej. Antingen så är det en stengobrud eller en gubbe som har körkat upp soldatens ärtsoppa och så bränner av den. Jag tror inte att det är typ antingen så är det där eller där. Jag tror att chansen att det är en snygg brud är nog
finns inte liksom. Nej, nej. Det är när soldaten startar upp. Antingen så är det gubben eller så är det råsnygg porrstjärna. Ja. Ja. Det är så troligtvis är det hon liksom som bjuder in till att hon låtsas gå bakom och så är det någon annan jävla vaktmästare som sitter där. Ja. Ja. Luktar 5.56 nu du kuken jävla hör. Vad fan gjorde du där inne? Han är svart och bytt växellåda han. Aldrig klarar det. Fan. Nej. Så, jag vet, jag såg någon gång det också helt råvidrigt. Jag hoppas att det var driv det här. Men då var det i alla fall en snubbe som de lurar bakom till en jävla glory hole. Och en brud som de då har lurat dit och på något sätt. Och sen så när de här får visas eller träffa varann efteråt så har de en väldigt nära relation. Nej, syskon. Typ. Ja. Det var någon sån existenslänk eller vad det var. Det var något jag säger sjuk skit jag såg för länge sedan. Vadå, så syrran sög av brorsin? I klippet så stod det så, ja. Kan det ha varit rådriv också. Ja. Men han, kameramannen, han löpte därifrån och det blev... Konstigt. Ja, det är ju inte... Nej, det är inte... Det är inte fullt okej. Okay. Nej, det är inte okej. Okay. Det är inte fullt okej. Okay. Det är lite så... Det är inte fullt okej, okay, men lite, eller? Det är lite så fritzel... Ja... En polare till mig gjorde ju ett glory hole hemma en gång. Det vet jag vem det är också. Ja, vet du vad han gjorde då? Han började höra i bakstycket på sitt vitrinskåp hemma. Och så la han sig på golvet med skåpet över sig så fick bruden... Det var rätt innovativt. Ja, varför inte bara ställa sig i skåpet? Mm. Ja, jag vet inte. För att då hade jag hört det syns, nu var det ju under. Va? Ja. Tänk att gå in till någons rum och bara se... Ett vitrinskåp med tånga i mitten. Fan, bakom kalaffen. Vad hade första tanken varit? Det måste vara ett stånd i vitrinskåpet. Ja, det är en stor... kastepil. Hade du gjort det så hade det varit såhär, ah, ja, okej. Okay. Det hade ändå liksom såhär. Man hade inte varit förvånad. Nej, precis. Men jag kom in till blommor och hade varit börrhålat någonstans. Börrhålat? Vad gör du? Börrhålat? Det är fullt i börrhål här. Börrhålat? Men du hade ju kunnat gjort det för en ful grej. Det var så jag menar. Ja. Alltså inte stått med råribba. Det hade jag inte kunnat. Nej, men du hade ju kunnat börja höra som vi kommer hem och säger grillet till dig. Så står du bakom någonting så är det bara en peck med mikrofon på. Som ja, ja, säkert. Ja, okay. Ja, ja. Jag kör på den. Jag har ju en bekant som ska öppna en... Jag vet inte om man kallar det porrbio eller om det är porrklubb. Oh! I Göteborg. Och där är han har ju visat, de har inte blivit klart riktigt, men han har visat typ hur det ser ut där. Vad hände med Peter? Ja, men, vad gör man där då? Ja, men det är massa sådär olika, det var flera olika rum, det var liksom något rum där man kunde vara så att alla kunde se. Och det var även en sån tjeckisk glory hole som vanliga glory holes, alltså det var... massa olika. Vad som man kan köpa sig blås? Nej, det blir olagligt. Får nog det kostar nog ingenting. Nej. Ja, men vadå? Är det bara så du får gå in i ett rum och säga att här har vi hörd i väggen? Men de kanske har skyltar med det här är ett swingersrum. Man kan bara du får inte betala för sex i Sverige. Nej. Eller så är det så här, inträde då? Eller så tar de... Det finns ju... De använder medlemsavgifter tror jag för att komma runt där. Det är surprise. I ena du stöper in så får du bara en liten sån här. Och i tre av hörden är det rött fäller där inne. Ja, men entré får de väl nog ta, tror jag väl. För det är väl inte direkt betalt för sexet. Det är ju för att komma in. Det finns ju fittbuffé i Tyskland. Tyskland gör mycket sjuka grejer. Vänta lite, vadå fittbuffé? Du förvånar mig inte ett piss. Vadå? Vad är det? Titta på mig, titta på han. Ja, men det är så här, ät hur mör fettar du vill. Men det är typ spa-avdelningar och ett stort buffébord. Och ett stort buffébord på övervåningen med brudar. Men vänta, men de bara ligger där. Då. Eller nej, nej, det är inte som så att de ligger på ett buffébord. Uppradade. Ja, men det är liksom en del av det med lampor. Hur mycket vill du ut i Tyskland just nu? Pule med brud och äter hur mycket du vill och bada och grejer och ha det soft. Ja, men det vet jag sådana... Men vadå? Horklubbar. Ja, men jag har haft kontakt med tatuerare som har berättat vart de bor, vad som har skett och sådär. Men fittbuffé har jag inte hört innan. Då sätter jag, vad ont du ska få i nacken efter ett tag då. Fittbuffé. Ja, men... Käkmuskler. Jag ska prova lite. Ska vi gå hem lite indisk? Ja. Nej, det är ju sushi. Sushi, ja. Tvilling-sushi ikväll. Ja, visst. Fransk baguette.
Nej, men vilken jävla upplevelse. Lite podda hade varit roligt. Jag hade ätit noll mus om vi var där. Men på riktigt tycker jag att vi ska gå på Chat Noir. Mm. På? Chat Noir. På Beckys stripklubb. Vart är den? I Göteborg. Göteborg. Jaha, du menar. Ja, hon som... Ja, ja. Mm. Det tycker jag på riktigt. Då vi gör. Och sen så kan vi podda i något hotellrum dagen efter eller något. Mm. Eller, ja, eller något hotell-lounge. Så spelar vi om. Ja, det har varit kul. Mm. Alltså, ja... Ja, att ta en striptease, det är ju inte... Då känns det fel. Nej, det är det ju inte. Nej. Det känns bara bortkastat på något. det känns som så här, de pengarna hade jag kunnat gjort något bättre för än de här 10 minuterna. Där fick så titta, men inte... Det är ju, nej. Ja, men kastar du inte typ 10 lax och få en... Nej, 1000 tror jag. 1000 spänn. 1000 spänn för Becky i alla fall, vet jag. Ja, ja, men det, jag betalar en lax för att få se Peter. Ett... Jag hade aldrig velat haft den heller, tror jag. Det vill att de ska sära benen och ge riktigt ökvind. Men för att de är ju helt nakna. Jo, men alltså, jo det är ju skitsamma. Men det är så här, alltså varför? För det är nice. Har du fått en dans någon gång? Nej, inte så. Inte så. Ja, men alltså, jag har aldrig... Vadå, inte så? Ja, men alltså, aldrig... Nej. Hon dansar. Jag vet, Peter, jag vill att du bygger för mig. Fullt påklädd och badarstövlar. Nej, jag menar bara att jag har... Nej, men jag har aldrig betalat... Jag har ju varit... Vi var ju på strippklubb i USA då, men jag har aldrig liksom betalat en striptease så privat, eller så att säga. Mm. Ja. Jag har sett bruna på... Nej, ni stod folk som dansade på stängerna och sånt där. Men vi kollade ju, vi var ju på Holly Madison, hon Playboy-tjejen där, hade ju någon stripshow när vi var där. Mm-hmm. Då efter jag hade vunnit pengar så gick vi på den. Det var rätt fett coolt. För det var mycket mer såhär, det var mer pole dance då. Ja, det var mer skills på det hela än att bara slå åmasig på en jävla stång som de här andra gjorde. Det var såhär, men det där kan jag göra. Fast bättre än vad du kan. Så sluta liksom. Så det var rätt fränt. Ja. Jag hade en tjej som dansade så, en betald dans. Mm. Och då blev det också, det var inte i takt till musiken. Och det irriterade mig något så kopiöst. Så det var ingen bra upplevelse. Mm. Sen hade de ju, vad heter det, de hade stång på en klubb jag var på ett tag. Där gjorde de också, bjöd in stripper och skit. Hade du stånd på en klubb du var på? Stång. Och det var så här, det var också så här folk som inte liksom kunde sin grej. Det var så här, vad gör du? Det ser bara dumt ut. Jag har aldrig varit på strippklubb överhuvudtaget. Jag har ju bara dansat på stänger som har funnits på klubbar utomlands typ. Mm. Det har jag gjort. Jag menar, vi var in på någon strippklubb i, vad fan var det, Gran Canaria? Och det var lite så här, ja, jag ville bara se hur det såg ut typ där inne. Mm. Sen när hon bara, ja, vill ni ha en dans? Vi bara, nej, då gick vi. Ja, de kan ju inte. Nej. Vem som helst, just Birra kan ju ställa sig mot en stång och se sexer ut. Nej, men det var inte det. Jag kan ställa mig och grina på stången så blir det såhär sensuellt där uppe. Moment blir det. Ja. Nej, jag hade ju sett till att vara duktig på pole innan jag hade börjat dansa. Ja, för då är det ju fett att se. Ja. Men, då ser någon... men de flesta bryr sig typ inte, det är det. De vill ju bara se fetta dem. Men hade ni köpt en dans nu? Nej. Jag hade heller inte velat gjort det. Nej, det är så, det bortkastade pengar typ. Det är så, ja. Alltså, va? Nej. Jag tror inte jag skulle få ut någonting utav det. Det är väl om man ska föra med sig den energin hem till bruden sen då, om du är nollställd när du går ut och är på dåligt humör och kanske får en... Ja, får se lite här av. Ja, just. Lukter lite på mig, du får inte smaka. Ja. Var ovän med bruden. Precis, vad gjorde du? Jag har varit och luktat någon annan i rävan. Nu kan vi dra då. Och titt här då. Ja. Nej. Hade du köpt en dansgrill? Nej. Inte? Nej. Varför? Jag vet inte. Det, nej. Det känns inte som du. Nej. Det gör ju inte det. Det, nej. Men jag tror också det är jag hade nog känt mer obehag om vad jag hade känt. Oj, vad nice det är. Ja, det tror jag. Det är så här, jag är inte den som hade bara, oh yeah. Det är inte jag, utan jag bara så här. Mm. Ja. Men jag tror också det är så här, man betalar, alltså det är ju som att få pecken ratad. Du betalar ändå för att det blir så här, det blir ju inte naturligt typ. Mm. Exakt. Det är så, förstår du? Men som sagt, ja, precis. Jag hade känt mig så liten, tror jag. Liten? Ja, men så här... Vart då? Ja, men ska jag sitta där och hon har kommandot över mig? Du får du sitta still där nu, Kalle. Så ska jag röra mig så du får titta. Exakt. Så ska du fokusera och inte bli stenhård här nu.
Så ska jag ta... Fast det får man ju en bit, tror jag. Ja, alltså... ja jo, det är klart man får det, men... Nej, hon ratar jag... den säkert för en hundring extra. Ja, exakt. Känner golfpeggen här i beksan. Golfpeggen. Har du varit på stripklubb någon gång? Nej. Var inte det? Nej, jag har inget behov av det heller. Nej. Jag har varit ute på fest samtidigt med folk som ska dit och jag känner att då åker jag någon annanstans. Mm. Jag behöver inte dit. Nej. Det var bara en sån grej var det. Okej, okay, nu har jag varit där, men jag har inte varit där mer. Mm. Men ja, som så sagt, jag också, så även på stripklubbar så tror jag att det är oftast det är män som kanske inte varit helt så ofta. Mm. Men när jag ska vara helt ärlig, så om jag skulle gå på en så skulle jag nog gå med min fru i så fall. Bara för själva grejen. Ja, alltså, ja, men det är ju, jag hade men det är lätt jätte... kunnat gått med bruden. Ja, men det är jättevanligt. Alltså, Becky säger ju det, att det är vanligt att par kommer och att kvinnor kommer. Alltså det är ju inte bara män där. Nej, liksom, jag tror inte det skulle hända. Men om det skulle av någon anledning bli så är det nog för att vi bara ska in och se vad det är. Mm. Jag har gjort, men den där jävla Tysklandsbuffén plockar jag inte med frugan på. Nej. Varför? Du ska inte äta den ändå. Nej. Var det desserten? Nej, vad är det då? Han är den bruna lilla kakan på slutet. En liten kumcake. Nej, fan vad äcklig du är. Ja. En liten macaron. Ja. Usch. Den lös rött i Peters mick. Konstigt, jag höjde rösten. Ja. Inte bra. Peter kan det där med mickar. Ja, jag har lärt mig nu. När han skrattar högt som fan, då går han närmare micken. Gör det? Ja, Peter kan det där med mickar och Bente kan det där med... Pecker. Dickar. Oh, dickar. Dickar, ja. Smart. Du får inte visa dem för oss, eller? Fast kan och kan. Nej, vill du se alltså, dem, det är bara... Det är väl klart jag vill. Jag vill se ja, någon nej, som är men av ren... ofta, liksom. Nej, men det kan hon inte göra. Nej, av ren respekt gör jag inte. Nej, folk har ju betala henne. Inte ja. Ren respekt. Ja, det är klart. Ja, det är väl klart. Ja, ja. De, alltså, de ser ju mig. Inte för att det inte har spridit inte flashbacks. Men... någonstans i mitt huvud dök upp tanken sen vi pratade om det där att jag vill se de bilderna. Nej, jag vill se en åtta. Jag vill se, hur ser en åtta peck ut? Men det är ju... Nej, men kolla, det här är ju att skjuta sig själv i foten om hon nu har en OnlyFans där hon ratar folks kukar, att hon bara går runt och visar det för folk sen. Det gör hon ju icke. Det här stannar ju i hennes arkiv X, heter det. Mm. Precis. Även när vi stänger av sen. Så era kukar är i tryggt förvar. Ni skickar dem till Bente. Tryggt. Ja, nej men jag har väl ingen... Ni får teckna trygga hem så blir det... Men jag får väl ingenting utav att visa det. Alltså... De har skrivit på en GDPR-blankett. Och nu försöker Peter också driva till det så dessutom... att du kommer visa det i ja, men pausen. Men de kommer ju inte göra det. Nej, och nej. Dessutom så jag har ju mer att förlora på att visa skit. Ja. Jo, men jag blev bara nyfiken på hur en åtta såg ut. Det är väl inget konstigt. Men vi kan väl bara googla sen då? Ja, men det är ju inte skillnad på att googla. Jag så här, fotar in så skulle du få se hur en riktigt 2,5 ser ut. Ni har ju tvillingkukar. Ni har ju tvillingkukar. Ni har ju tvillingkukar. Jag menar en 10. Att skjuta alltså, sig själv i foten menar du? Ja, nej, men det, jag skulle, det är ju en, kanske inte en stark 10, men mössan gör ju att det blir en 10. Det är mössan. Det är som en sån här gossebollsmössa, du vet, med en sån här böll på huvudet. Jo, jag var väldigt chockad då. Jag blev faktiskt såhär, men det är min där. Faktiskt. Ja, men jag såg bildaspekt då. Jag har aldrig sett någon som har liknande fitta som mig. Jag blir så ledsen. Du kanske inte har sett så många. Det är för att du inte har hängt på Skutberget. Det är därför. Varför? Nej. Det finns säkert någon gammal dam där du kan identifiera dig. Nej, men vad fan. Gammal dam. Ja. Just... Tittar man straight i underlivet på en naken kvinna som står framför en? Nej, jag tittar ju faktiskt mest på tuttarna. Det gör jag ju. Ja. Inte ens en. Ja, jo, men ja. Jag vann över kuken när jag var badhus eller Skutberg sist. Nej. Svär, jag vann över kuken. Jag tänkte på det. Vadå vann över kuken? Kuken vinner ju ofta. Ja, ja. Alltid. Jag vann. Ja. 1-0 till mig. Jag stod och duschade och så... Blundade du? Nej. Nej, för du får ju ha öga öppet. Ja, öga var öppet precis hela tiden i söderläge. För det är tvångstanke. Nej, men det var... Ja, exakt. Det var en tvångstanke. Eller det är ju mer eller mindre. Ja, ja. Visst är det så du ser en naken kar och sen så blir det... Fan. Du vet att han är där nere och bara eyeballar dig. Hallå. Men gud. Ja, det gör sjukt. Men jag vann. Ja. 1-0 till mig. Eller 1-0 så många gånger jag forskat tidigare. Du ligger nog under det. Men jag undrar om det är en ren instinkt. Är det inte det? Jag tror det är nyfikenhet, ja. Det är så här, men eftersom att alla män gör det. Ja, men är det också inte så här mannens stolthet? Vill man inte bara säga, okej, okay, jag vet vad han har. Men det är det jag menar. Det är det jag menar. Det är ren instinkt. Ja. Måste det ju vara. Ja, för det är törligt att se någon som är
typ, det är inget kul att gå på badhus med Blom till exempel. Det är så här, fuck också. Jag kommer inte kunna ta av mig handduken när han står bredvid. Det är, alltså, det är där. Ingen runt det här bordet som har sett lika stenhård kuk som jag gjorde på badhusen när jag var liten med Charlie. Just det, han när du var liten. Nästan. Ja, ja, han ville pula oss i bastun och det är utta ljug. Vi var själva där och han frågar liksom, han går och drar i den alltså så här. Och vi tittar på honom, vad fan håller han på med? Och så frågar han, är ni själva här? Vi bara, ja, nej. Farsan står utanför och väntar. Och så bara, ni ska inte med in och basta då? Nej. Örspyr och sånt där. Det ska vi icke. Nej, fy fan. Du skulle ha frågor bara om jag får känna på honom. Nej, fy fan. Nej, usch. Sånt där händer ju inte i tjejernas. Nej, men det finns äckliga brudar också att gör det. Jo, råbånge. Men det är ju inte många kvinnor som är pedofiler. Alltså, du, typ... Peter har varit utsatt för det. Ja, ja. Va? Fast det var, jag vet inte om man kan alltså peddo. Vi var ju ändå Tror ni inte att majoriteten peddos är män? Jo, det tror jag. Mm. Säkert. Men på tal om det, det är alltså jävlar vilket bra jobb dumpen.se gör. Mm. 100%. Det där är så jävla bra att de gör det. Att de verkligen sätter dit folk innan de hinner äckla sig på barn. Ja, ja. Apropå det, har ni hört att Olof K. Gustafsson ville köpa hela dumpen? Helt otroligt. För att sätta dit Joakim Lundell. Men alltså grejen var att om någon jävla konstig anledning så hade jag såg dem där. Så han la ut någonting Anjo där. Och det är så här, det blir bara skämmigt. Alltså inte det han gör utan det de andra gör. Ja, alltså, det vill säga, vad gör ni? Alltså, ja. Av hur kan man lägga så mycket energi på att bara att hata någon så mycket? Mm. Att man bara... Nej. Jag tyckte det var konstigt. Så det ska faktiskt han, Anjo, ha byggat för. Bra. Ja, men han är ju... Det gjorde han bra. Men jag har fått en helt annan bild av honom. Nu, alltså när jag väl faktiskt tittade på honom. Innan var det bara några småklipp här och där. Men första gången jag såg honom, alltså titta på honom. Det var ju när du var där. Mm. Där. Ja, den såg jag också. Mm. När han snackade om, eller när ni snackade om Andrew Tate. Mm. Jaha, här, ja, när vi poddar, ja. Exakt. Vi kan ju bjuda in han här. Ja, ja. Fett. Du är välkommen hit, Anjo Banjo Chipstötte. Så får man hit han. Jag fick en skev bild av honom tack vare en annan person som var mycket youtubare. Insatt i youtube-heten. Så det var ju som man har fått en förbild. Men sen är det så här också med män på youtube. De är liksom... Jag är bättre än dig, men jag är bättre än dig. Nej, jag är bättre än dig. Det är hela tiden sådär. Ja, men det blev så här. Jag tyckte det var ändå rätt så här, han Olof där när han skulle rate han i filmen tyckte det var lite kul. Det var rätt innovativt ändå. Vad var det? Men Olof, snacka om... Joakim har ju släppt en film. Mm, det pratade vi om sist. Joakim Lundell. Sveriges största Joakim menar du? Ja. Fonanka, han har ju släppt den här feed-filmen heter den, va? Mm. Ja. Och Olof har ju sagt att om ni går in och ratar den 1 på IMDb och skriver en dum kommentar så ska vi köra i 1000 kronor. Nej. Jo. Så det är ju skitmånga som har ratat filmen nörd. Dåligt så han gått in och swishar dem pengar. Han är ju desperat för att alltså, och det var så next level ondhet kan jag tycka. Alltså vad fan är det för faktiskt. Fel på människan? Och sen även att jag har aldrig sett en människa som har så otroligt dålig självinsikt. Mm. Var det här med i det som du delade eller? Du hade delat någonting på Instagram såg jag. Ja, det var därifrån jag såg det. Ja. Jag har inte sett det. Jag har inte orkat kolla någonting på länge på alltså, lokal och allt det där. Då. Jag tittar inte heller. Det tar alltså, för mycket tid. Jag tittar i regel inte heller. Men jag supportar ju Anjo, för han är så jävla duktig. Ja, jag faktiskt... fastnade på det dumpen då alla upp. Och så blev jag bara att jag klickade vidare på nästa. Liksom, då när Olof skulle köpa det. Mm. Eller, han... Jag hittade en mycket bättre så här, scrollgrej nu på telefonen som passar mig bättre. Existens. Logga in. Kolla alla varningstrianglar. Ja, men så här, TikTok, inte alla, liksom, det, ja, kanske inte alla, men mycket. Nej. Men TikTok, det är ju satan vilket jävla tidslöseri det är. Ja, det är det, rätt vad det är. Det är ju bara roliga grejer hela tiden. Ja. Det är ju fan farligt det där. Ja. Rätt vad det är så har det gått 4 timmar och man bara... Men och så är man inne på helt olika grejer. Bara, okej, sista nu. Åh, vad fan vad det hör. Mm. Och så blir man rå in i det. Bara gå in på YouTube och tittar om... Jag får upp mest man får verkligen bara, nu stänger jag av, nu. Mm. Jag kan ligga i, och så säger jag, kolla på klockan, så 13 minuter i 11, okej. Okay. Till 11. Sen så går det över, så har man kvart över då. Mm. Mm. Ja, nej, det är inte bra. Man får verkligen, så det tänker jag också. Ja. Men till slut får jag bara, nej, jag bryter nu. Precis. Annars kommer jag inte bryta. Alltså, man lägger ju ifrån sig telefonen eller går från datorn hel eller halv. Är han 2 minuter över, då kan man ju lika gärna sitta till halv. Ja, men så fungerar det. Är han 2 minuter över halv, då är det lika gärna sitta till hel. Mm. Och när man ska gå så tar det en timme till. Därför läser man en timme när man sover vid 11. Då vet man att telefonen ska av. Det är ju också
en, alltså, nyttigt för hjärnan, märker jag, att läsa. Ja, ja. Jag snart betar färdigt den där jävla boken. Eller läser ni? Läser. Ja. En timme oftast varje kväll. Det är bra jobbat det. Det är ganska gött. Mm, är jag är snart färdig som sagt med Hjärnstark. Du kan få låna typ 8 böcker då som jag hunnit läsa under tiden. Så du kan jag låna alldeles samtidigt? Ja. Hjärnstark, vad är det? En bok om ditt huvud och hur motion och sånt gör att du inte behöver gå och prata med någon i hela ditt liv mer. Specifikt eller aldrig mer behöver gråta eller något sånt, utan ut och spring bara. Fysisk aktivitet. Han förklarar mer eller mindre hur hjärnan funkar och hur det ser ut bakåt i tiden och varför det funkar som vi gör. Och vad man kan göra för att må bättre och hur kroppen påverkas av, alltså, specifikt löpträning och mycket gym. Mm. Så det är, men det är en nyttig bok att läsa. Jag har ju börjat träna bättre nu i alla fall. Mm. Det är skitbra. Jag tänker att efter den här boken, när jag läste den, så tänker jag att jag ska lyssna på den i ljudbok också. Mm. Jag har ju garanterat inte memorera varje sida. Nej. Men du ska få låna den. Jag läste nu den här svenska Nya miljonärer, eller miljardärer. Den var så här inspiration. Det var så här, okej, det går. Gör det. Fett kul. Bevisligen liksom. Ja, den är då intressant. För det är många som har blivit miljardärer som man inte tänker på. Ja. Det är kul att läsa om. Anonyma miljardärerna. Nej, men alltså sådana som... Sätt på möte ikväll. Pratar om hur dåligt jag mår med mina pengar. Det finns mycket svenska miljonärer och miljardärer. Alltså fruktansvärt. Ja. Det är det som är så kul att läsa om. Tycker jag. Ja. Och vad fan är inte vi där för? Det är ju för fan skämmigt, Peter. Ja. Oj. Det löser vi. Just det. Just det. Dit ska vi. Grinig ska vi inte göra på vägen dit. Kallbada, läsa och äta bra. Ja. Idioter. Ja, men vill man grina och bada varmt? Du kan få vara... Vi har grinbiten. Det är perfekt. Perfekt. Ja, exakt. Men vi får ju liksom dela ut det så att det blir en bra... Alltså det går inte bara att vara på ett sätt. Man ska ju ha ett team runt sig såklart. Så då behöver vi ju alla vara olika. Ja. Men det är klart, det är ju bara rimligt att alla är olika. Ja, och så har jag någon runt mig som gråter så lyfter jag dig på ryggen. Nej, klappar på axeln säger det löser sig. Det blir bra det här. Sen bär på ryggen om jag behöver. Ja. Tills jag får lågt blodsocker och behöver djungelvrål och dextrosol. Djungelvrål och dextrosol. Ja. Det är synd att inte jag kan gråta på beställning. Då hade jag gjort det framför dig. Varför? Bara se hur du hade reagerat. Alltså, ja. Det beror nog på vad du gråter för. Låt oss säga. Måste det finnas en anledning? Måste det finnas, ja, nu gråter jag på grund av det här. Men man gråter ju inte utan anledning. Du kan inte bara börja gråta. Det måste vara, sa förut, det är ju en känsla som kommer ifrån någonting. Exakt. Det kan vara mycket känslor som kommer som man har buttat undan länge. Mm. Ja, så kan det vara. Ja, men då beror det ju på det. Det beror det ju fortfarande på någonting. Det beror jag menar inte som något negativt. Nej, menar, du är en mycket mer känslig kille än till exempel Peter. Så du tycker det var konstigt. Eller om det var... Jag skulle inte döma ut dig om du började gråta. Möjligtvis om du slog i tån och grina. Ja, det var precis det jag menade. Jävla bitch, sluta grina nu. Men om du faktiskt öppnade upp dig och sa att saker och ting var jobbigt. Det är klart jag lyssnar på dig. Men bara från i huxflux började du stöttbörda här nu. Det är såhär, okej, shit. Ja, vad tuggade jag på dig utan att märka det? Eller vad hände? Nej, men för att tuggade jag på dig? För de har ju sagt det att det handlar ju inte om att de tycker, ni tycker ju inte att andra är fjolliga för att de grinar. Ni gör det bara inte själva. Verkligen inte. Nej. 100% inte. Det är ingen macho-grej, Krille. Va? Sade jag något? Det är ingen macho-grej. Sade jag något? Förut. Gjorde du det? Jag sa inte det nu. Nej, men förut gjorde du det, så bara påpeka igen att det är ingen macho-grej. En gång är ingen gång. Fast det är ju en macho-grej. Tycker du okej, helt 100%? I manliga finns det att det ska vara macho. Jo, det är vad är det som är fel med macho? Men att det är att man inte ska prata känslor. Det är ju... Det finns ju en grej. Och det enda som vi vill är att ni pratar känslor. För annars tycker vi bara att ni är dumma huvud. Men varför? Men varför inte? Men jag skulle ju... Nej. Men vänta, okej, kan vi inte bara bena ut vad är macho? För att alltid när man säger macho så pratar man om det i en jävligt negativ, som att det är något väldigt dåligt. Men finns det också inte i, som vi pratar om, att väldigt mycket som är bra med att kanske vara, ja men macho, det låter så jävla töntigt ord. Men ja, alltså det är ju bra att vara självsäker. Det är väl normalt sett när man pratar om macho-grejerna så pratar man om just de negativa grejerna som är inom det. Mm. Det är därför, tror jag. Ja, det är, alltså, det är exakt, det är så här. För mig med att vara... Jag menar, folk som jag, vad ska man säga, ser upp till eller som jag lyssnar på. Det är ju väldigt macho män.
Möjligtvis inte Jordan Peterson då, som sitter och, ja, sitter och är på väg och grina. Men jag respekterar honom i bött. Han har fått med bra. Ja, 100%. Men det är ju som vi, våran show vi var på. Det var noll macho. Mm. Det var så långt ifrån macho. Ja. Det var bara så här, uff, jag vill härifrån. Ja, precis. Det gjorde ont. Ta av dig din tubtrikå och... Nej, hopp kvar den faktiskt. Jag går ut härifrån och bara hänger. Ja, men det var... Ta bara din baddräkt och sim där, så går jag hem. Men sen är det ju så här också. Han stod för allt som var så här... Nej, nej. Men, ja, som jag inte är. Nej. Men rent, alltså rent biologiskt skulle jag vilja säga, rent så här naturligt, så är ju män mer praktiskt lagda och, eller logiskt lagda. Och kvinnor är mer emotionellt lagda. Ja. Och det är där vi krockar. För att vi bara, tänker du inte på mina känslor? Jag bara, är du dum i huvudet? Tänker du inte på fakta? Det blir ju, där krockar vi hela tiden. Och vi måste ju liksom hitta ett sätt att möta varandra i det där lite mer. Än att bara säga, du är dum i huvudet för du känner ingenting. Ja, men du är dum i huvudet för du känner allt. Nej, men alltså, ja, man får helt liksom... enkelt bara hålla käften tills hon lugnar ner sig, så kan vi prata sen. Ja, men det handlar ju om att man inte känner någonting. Det handlar om att jag delar inte med mig av det jag känner. För att jag bearbetar det själv. Ja. Och jag kan säga att jag har inte mått dåligt på en som är bra bada typ. Nej, men jag vet det. Men ja. Många tjejer kanske, nu vet jag inte hur det är med din tjej. Men jag vet att... Ibland hade väl jag velat veta vad personen i frågan känner för saker och ting. Och inte bara vad de tänker. Alltså, fattar du vad jag menar? 100%. Alltså så här bara, ja, men hur känner du för det här? Nej. Ingenting. Nej. Okej. Okay. Jag är som sagt, jag är mer rationell lagd typ, nog på situationen. Men du är väl mer logiskt lagd? Alltså, så. Ja. Ja, det beror på vad hon gör under tiden hon frågar hur känns det. Mm. Ja, jag kan tänka på att du är rätt olika just på den punkten, tror jag faktiskt. Mm. Ja. Så kan du prata känslor? Jag lyssnar väldigt bra. Mm. Vi har oftast en logisk utväg ur det hela också. Ja, men det är inte alltid man vill ha en lösning. För jag tror att det där är problemet också. För att ni tror ju hela tiden att... alltså, ni säger jag. Men män i det stora hela verkar tro att när vi är ledsna och vi pratar om våra känslor, så vi vill att ni ska komma en lösning på allting. Men det är inte det det handlar om. Vi vill bara bli hörda för det vi känner. Ja. Vi vill bara att du lyssnar och finns här och känner med. Jag vet, men det, behöver inte alltid vara löst det här åt mig. För, men är liksom immens ren så här... Ren ja, instinkt. Är vi... ja, men är det en instinkt, så vill ni ju lösa det. För att ni ska ju vara ledare i familjen eller whatever. Jag är ju lösningen här nu, för att det här rullar inte på om inte jag har en lösning här. Så är det ju. Uh-huh. Ofta så är det ju män tänker. Min första... jag kan inte prata för andra, men min första reaktion när jag märker att det är någonting på min tjej, det är så här... Har jag gjort något? Ja. Det är liksom det första jag frågar. Har jag gjort något? Mm. För jag blir såhär, har jag gjort något? Mm. För det finns ingenting annat än mig själv hon kan vara grinig för, tänker jag. Men om hon säger då, ja, du har gjort det här, du har fått mig känna så här, vad säger du då? Det var inte bra. That's it. Nej, man får ju gå in på det djupare såklart. Ja, men jag tror inte jag har gjort det någon gång faktiskt. Mm. Hon blir väldigt irriterad på mig. Jag vet inte varför. Det är väldigt svårt att se. Ja, nej, men om man som bruden säger att hon mår dåligt för att man har gjort någonting, då får man väl... man up helt enkelt. Ja, reda ut det. Ja. Mm. Om man inte tycker att det är jävligt körkat. För att man är ovänner med någonting. Det har aldrig varit ovän. Men det är ju det där jag menar. Du kanske tycker det är korkat, men hon kanske inte gör det. Och det är där ni inte möts, för att du tänker logiskt och hon gör inte. Fast det. Om vi blir ovänner för att jag... Om hon... har på sig kläder och frågar, är det här fint? Ja, det är skitfint. Sen så kommer de med en annan outfit. Är det här fint? Bara, ja. Men så säger du, vilken ska jag välja? Och så väljer jag nummer två. Mm. För jag tänker att... byta om en gång till? Det var bra från första början. Mm. Och sen så tar hon nummer två och sen så tror hon inte på mig. Så byter hon till nummer ett igen, eller nummer tre, och det blir så här, där kan vi bli ovänner. Men det hör mig, det är så här, ibland så känns... ibland så... jag vet inte om man har konstiga... Har du också sån period att ibland så passar inte vissa kläder typ? Den här sitter inte bra idag. Jag tror det där har att göra med om man är typ på väg att ha mens och inte. Men du förstår vad jag menar? Ja. Förstår jag? Nej! Alltså, aldrig känt. Jag har inte känt som med kläder, men ibland när jag sminkar mig kan jag känna, fan, jag blev ju inte snyggare av det här ens idag. Så kan jag känna. Men det beror ju alldeles på mitt humör här inne. Det har ju oftast med hormoner att göra. Men det här som du snackar om, att bara så här, byta outfit så hela tiden och fråga, jag ber ju aldrig en man om en liksom... Nej. Jag har gjort klart för min fru att jag hatar, även om det är en liten grej och att jag gör det för hennes, att hon blir glad. Om jag inte tycker det finns, så säger jag det. Ja. Rakt ut. Ja. Så jag har sagt det, vill du inte höra åsikten? Fråga mig. Men det gör jag också, men det är frågan ändå.
Ja, det är samma här. Jag är ärlig där också. Mm. Ifall jag kan säga så får du fråga ju. Nej, där är ju jag inte så. Utan jag vill känna att jag vill verkligen känna ja med den här outfiten. Jag vill inte fråga någon annan om så här. Jag menar typ om jag är så här, vi går igenom ICA. I mitt huvud så är det så här, in, ut. Ja, står hon med två olika paket smör. Ja. Jag bara, tar den högra. Nej. Varför då? Ska man diskutera smör? Jag bara, nej. Nej. Nej, jag skiter i vilket smör det är. Ta båda så går vi. Gidrar mig jävla bregott. Jag hatar att handla med andra. Jag kom på en bra lösning där faktiskt. Vi storhandlar varannan gång oftast. Oh. Oh. Jag handlar själv helst. Ah, ja, gud ja. Det är också ute. Varför ska jag vara där i en timme? Nej, jag vill hem. Ja, det är... Det är svårt det där att handla efter listan. Antingen man har köpt, antingen man har gjort för rätt eller som man har gjort för fel. Mm. Jag köpte det så många sådana. För jag vill ha så många sådana. Dina handlingar är ju... De är ju olovliga. Ja, men du kan köpa ölkurv och dipp, du. Ja, men typ, när jag var dålig hemma så köpte hon 4 noccoglassar till mig. Ja. Och jag åt mina 4 noccoglassar. Ja. Och det är, varför sparar du inte? Ska jag spara? Jag vill ju ha den! Ja. Jag vill gå och svätta så här hemma tvärlängd. Det är det bästa jag har sett den jävla glassjäveln. Hade hon köpt 8, det är ett 8. Ja. Men är du också sån, Johan? Om det finns något gött hemma att äta, kan du ställa tillbaka det i skåp och låta det stå där i 3 dagar? Ja. På riktigt? Ja. Det är slut, vet du, så fort det kommer. Ja, du lägger ju inte tillbaka noccoglass när du ligger... Nej, men en noccoglass. Nej, men en godispösa eller ostbogpösa. Men jag har ju typ, kan ju typ inte äta sånt där längre. Jag mår illa. Jag mår så bra, vet jag. Alltså jag... Nej, jag mår skit av det. Just där och då. Jag känner... Jag fick jätteont i magen om jag äter de här. Alltså min mage klarar inte av godis längre. Nej. Du har ätit för lite dimor helt enkelt. Jag har ju halva chipspåsar i hela skåpet. Det är sjukt det. Ja, det här går inte. Alltså där har jag med. Nej, har jag? Det har inte jag. Nej, och där blir du sur på att jag alltid äter upp allt. Men det säger, köp inte hem detta. Jag är så trött på att du äter upp allting. Ja, det har jag också hört ett par gånger. Ja. Så nu har jag som regel att står det någonting som händes där, då är det liksom all kraft och vilja på en och samma gång. Rört inte, rört inte. Hon har ju också lärt sig hemma att det räcker med att ställa så jag inte ser det så finns det inte. Smart. Öppnar jag kylskåpet och så hon kan gömma saker i maten. För att veta att se det inte så är det tvärlugnt. Men om du ser det, tar du det då utan att tveka? Ja, det beror på vad det är och beror på situationen såklart. Men jag äter gärna. Om jag säger att det ligger något gött hemma och hon stuvar undan en liten prinsessbakelse någonstans. Dan ryker den. Men det vet jag, min granne kommer ju alltid med sånt där gött. Från bageriet. Men han har ju blivit ful nu han. Så han ringer ju till min tjej och säger att han var där och lämnat 2 bakelser. Så det har ju gått ett par gånger när jag inte har sagt att han har varit där och lämnat grejer. Men jag tänker så här, vad gött, jag har 3 idag. Och så kommer hon hem och frågar, vart är min? Vadå? Ja, men han ringde och sa att han har lämnat 3. Fuck också. Så får jag gå ner och skamköpa på bageriet. Men borde man inte vilja dela med sig till sin käraste? Jag gör ju det. Jag är ju där. Men... Ja, exakt. Nej, men inte varje gång. Men nej, kan man ju nörpa åt sig själv. Ja, men det är riktigt hungrig och inte äta. Man inte laga det här är varför jag inte bor med man. Kan men det kommer, det kommer. Nej. Jag bor med ett barn, det räcker. Alltså, berättade jag inte det här, sist vi poddade, när jag blev så här, låg i blodsockret för ett tag sedan när jag grev hem. Och upptäcker att vi har ju kvar en hel jävla sån här... Vad fan heter det? Jo, vi har pratat om det här. Prinsesslängd. Nej, morotskaka. Mm. Sula i mig hela land. 2 dammsugare och 3 vita bröd. Vad dålig jag blev efteråt. Ja, ja. De passar inga kläder efteråt kan över dig. Vad morotskaka? Hela längden. En sån här. Jag åt en först och bara, det här var ju stegröd. Jag ska ha minst en till. Sen det är en sån en man till. Dukar upp till typ 7 personer. Ja, ja. När den där svullna upp och blodsockret stabiliserar sig, då var det ju ja. Insulin. De var de där kakorna. Mm. Det var riktigt gött, men nej, jag är inte sugen på morotskaka efter den här incidenten. Jag behöver runda av, ja. Mm. Jag behöver pissa. Vad är det för avsnitt nu? 110. 110? Oj. Jesus. Många nu. Bra jobbat. Ja, då har ni då lyssnat på avsnitt nummer 110 med oss här på Drottninggatan podcast. Och idag har ni som vanligt lyssnat på mig, Erik Birra Björk. Säg till dem. Och ni har lyssnat på mig, Krille Sand. Ja, just det. Och Peter. Och Bente.
Och våran hedersgäst. Christian. Tusen tack att du ställde upp. Mm. Jag misstänker att det här var snäppet lite annorlunda mot vad du har gjort tidigare i intervjuer och podcast. Manuset var bra. Mer skitsnack och gripklor här. Exakt, vårat manus. Fittbufier och sånt. Ja. Och glöm inte ordet. Just det. Oh, vänta lite. Men det var Rototilt. Säg till dem. Och sist, men inte minst, Johan Flöjtnant Pulfington. Tusen tack till er alla som var här i helgen på både quizet på fredagen och drop-in-dagen i lördags. Hoppas vi ses på Taco Bar på fredag 18.00. Kan ni infinna er, köpa bärs, lite tilltugg. 18.30 drar quizet igång. Och återigen, stort jävla tack till dig. Jag är jävligt imponerad över hur du har tagit allting och hur du har handskas och gå framåt. Och det är verkligen respekt. Och inspirations... Ja. Vad säger hon? Mm. Inspirerande. Så heter det. Jag tänkte på ordet fett länge där. Inspirationist. Jag tänkte säga det först. Nej, det heter inte alls det. Ja. Nej, men det visar ju bara på att man kan gå igenom skit och man kan faktiskt... Överleva det och hitta positiva saker i skit som händer runt omkring. Och det finns ingen rätt och fel. Man behöver hitta sin grej bara. Så är det. Boom. Coolt. Och från oss alla till er alla, drom drom makobas.